Inte live längre. Nej, vi är inte live överhuvudtaget. Ja, nu står det att vi är live. Ja, hoppas han kommer Nu. efter. Nu. Hej på er allihopa. Vi ska vara live nu. Hoppas Nu i alla är vi fall. det. Japp. Nu Ja, det är vi kom det. upp på min padda. Du tittar på livestream. Japp. Jag tittar inte alls på livestream. Ja, vi är lite korta här för att Bernt, han har varit på besök i butiken. Och jag sa till honom gott och väl, åk i god tid. Ja, det är ingen fara om inte pendeltågen är sena. Han har ju en timmes resväg och fackar det upp någonstans på vägen så blir det ju fack. Om man säger så. Är det så på tågen där nere också att det går lite dåligt? Ja, det går väldigt dåligt. Ja. Men är vi live nu? Ja, det är vi. Ska vi fråga tittarna, är vi live? Ja, det är vi. Jag ser ju livebilder vid sidan här. Du, Det står så här Alltså- error här på någonting. och står det error? Ja, på mig. Ja, men det är väl inte så konstigt att det står error på dig, det kan vi förstå. Aha, det är ingenting att tänka på. I pannan, ja. Okej. Nej, men vadå error på vadå? Det måste Jag vet är det någon inte. signal? Nej. Nej, det Ja, men står... Nej, jag vet inte vad det där betyder. Men är vi live? Ja. Är du helt säker? Det är bara att gå in och kolla annars. Vi går in Ja, men jag ser ju på YouTube ja, att det ja är men live. du är där redan. Ja, men då så. Ja, Lugna ner dig då, Marco, lite grann. Andas. Nu är det fredag. Folk har tagit en bärs och lutar sig tillbaka och vill höra dina kloka ord. Så kör igång nu. Vänta, jag måste ställa frågan. Är vi live? Det är hängslen och bältet och hängslet. Ja, för den säger tvärtom här. Det står error här. Ja, nu laggar sidan. Ja, Nej, nu är vi tillbaka igen. ja men det laggar, det beror ju på dig. Nej. Ja, Ja. tack Daniel Eriksson. Vi är live, då har vi gjort det testet klart. Då börjar vi här att vi ska ju prata om en 50-åring som fyller inte idag. Den fyller år på tisdag om jag minns rätt. Stämmer det? 22 oktober. 22 oktober, ja. Då fyller den här 50 år, hattar den häll. Och det är länge sedan. Då bör man märka sina egna åldersgrejer här. Och man måste börja checka upp sig själv. Vad är det för fel på en? Ögonen blir kass. Allt möjligt. Jag hade någon fläck som jag åkte till doktorn med. Och så får jag veta att det är sånt här som kommer när man blir gammal. Ja, tack för den. Men det var ingen farlig fläck som tur var. Så att vi har laddat upp med lite öl. Enligt Daniels. Jag är sponsrad utav den där. Någon konstig lyxöl idag. Ja. Jag dricker ju billigaste folkölen från Coop. Det kör vi på idag. Jaha, det är så man gör där uppe. Ja. Okej. Efter man har sprungit från isbjörnarna på vägen hem och korsar mellan renarna så är det. Renarna? Du har väl Ja, inga det är renar fullt, där det är nere? fullt med, ja, här är fullt med renar och isbjörnar, vet du. Men du har ju aldrig varit ovanför Örnsköldsvik, så jo, du har ju varit det, men Roger, har du varit ovanför Övik någon gång? Nej. Jo, jag var uppe i Övik och hämtade ett tak till en van en gång. Ja, men då har du ju varit. Bro. Han Då har varit i Då har du Övik. nästan varit i halva Sverige då i alla fall. Ja, det är bra. Han har varit på Övik. Men ska vi då prata om nu, för att jag tänkte jag skulle underhållit här en liten stund för att jag tänkte Bernt skulle hinna dyka upp. Men Du kan skicka ett sms till Bernt och höra vad fan han gör då. ska vi skicka det innan vi börjar här? Ja, men du kan du göra två saker samtidigt, prata och skicka. Ni kan underhålla här under tiden så skicka. Och Ja, men då kör vi så här, då ska vi Roger. se. Ja, du pratar ju ändå nu, Marco. Ska du Han skicka eller har prata? skrivit så här, och då har vi suttit i Ösmo och kollat på den mörka utsikten, snark. Jag gissar att jag hinner på håret till 20.00. Det hann han inte, så att han får raka sig till nästa gång här då, var Flintis i sådana fall. Så att, han kommer in när han kommer in och så får vi hoppas att han inte har teknikstrul som han brukar vara känd för att ha alltid. Så att Daniel och Roger skrattar för att de vet hur det brukar vara när vi förbereder oss på... Men det roligaste är, du måste ju berätta vad han jobbar med då också. Det är det som är så kul. Att han är IT-supporter och Ja. Ja, men det är ju bara informationsteknologi. Så Ja, men det är ändå lite kul. ja, det är ändå Jobbar lite med kul. IT och han är alltid den som har IT-problem. Ja. Ja, det är faktiskt han som alltid har det. Ja.
Så att jag var förvånad när du hade det idag. När det var lite panik där. Jag har inget det var nät. lite panik. Vi kanske ska spela in det där någon gång. När han har frusit. Tittarna och lyssnarna har ju aldrig varit med om den här gången. Bakom kulisserna. Ja, precis. Behind the scenes. Det är någon som tycker att vi ska ta det lugnt med ölen, men jag har inte så många öl så vi kan vara lugna på det. Nej, vi har inte så många. Ja, där. Ja, Men... det är Daniel Eriksson tycker vi ska ta det lugnt. Så att vi kommer börja och säga så här att när det gäller lyssnarfrågor och sånt här så ställer ni det på chatten på YouTube. Inte någon annanstans, inte på Facebook eller någonting. Det är på YouTube, för det är bara enda stället vi sänder på. Vi har sänt förut kors och tvärs, men det var så jävla rörigt. Så att nu är det YouTube som gäller. Och då chattar man där. Och vi kommer bjuda in folk på slutet ungefär så här. Ring så pratar vi. Man får tycka till om Hatter Danhäll. För att vi har märkt att de här livesändningarna då har folk lite tunghäfta och det är lite teknikstrul och sånt här. Så att vi sparar det till slutet så chattar ni med oss via supporten eller så chattgrejen och vi diskuterar så får ni kommentera om vi har fel eller vad ni tycker. Och Roger Nilsson kommer ha koll på den, säger han. Ja. Okej. Ja. Och då börjar vi här då med att, som vi har sagt, att det är den 22 oktober 2024. Ja. Som den här skivan kom ut. Och var befann sig Kiss i karriären egentligen då? Vad tycker ni? Det är ju Genesis av Kiss. De är ju precis i början här. De har gett ut sin första skiva. Ingen brydde sig. De börjar bli ganska uppmärksammade ändå lokalt på klubbarna och sådär. Och live märker de att det funkar. Och så ska de snabbt hosta upp en andra skiva. Det är väl där de är egentligen. Ja, och en första skiva har du liksom hela ditt liv på det. Och skriva och ge ut den. Men sen står det där liksom, oj, nu ska vi göra en andra skiva. Och det är väl där de är. Precis när du tyckte att vi hade pratat fint om skivan här så dyker Bernt upp som en andra skiva här tack vare det också. Så att nu bjuder vi in Bernt. Och här kommer Bernt. Välkommen Bernt. Tack så mycket. Så att, fint folk kommer sent. Ja, jag tackar så mycket Storstockholms lokaltrafik som har låtit mig få titta på allsköns delar utav södra Stockholm. Men nu fick du ju chansen till det du inte hade fått chansen till att lyssna på Hatter Danhäll på hela pendeltåget. Och när det tog 1,5 timme för dig så har du hört den skivan 3 gånger då. Ja, det är ju perfekt. Det kan hända att jag har gjort. Du har inte gjort det. Nej, skäms Bernt. Och det ska vara din favoritskiva och allt. Men nu återgår vi till podden här. Och vi är var Kiss var någonstans i karriären. Och då precis så sa vi efter Daniel här att de hade svettats och kämpat hårt. Första skivan gick inte så bra som man trodde. Men tittar man på liveklipp där så var de ju väldigt professionella. Ja, de var heta. De var heta och det var jag har suttit och tittat här och gosat mig på lite liveklipp för att komma fram till när började de använda Hatter Danhäll-dräkterna. Och då fick jag till svar att, eller jag kom fram till att det här var jävligt rörigt. För att Paul börjar få sitt Hatter Danhäll-bälte. Ace har stora haklappen. Och Peter Criss har den här munderingen som han har där. Som han brukar ha där. Men Gene, han går ju bananas. Dödskalle fram, dödskalle bak, svart dödskalle fram. Och silver. Silver. Ja, allt möjligt konstigt så här. Så att, men då tänkte jag så här, det här måste vi reda ut. Och då tog jag kontakt med vårt orakel. Vem kan det vara? Ja. Har vi något orakel? Bergdahl. Det måste vara Carl Linnaeus. Kan det vara Carl Linnaeus? Carl Linnaeus? Nej, det är Alex Bergdahl. Och så skrev jag en liten fråga om Kiss scenkläder där. Hur det var det här och när de var så där. Och så började han med lite oförskämt och säga till mig, men vad fan, du var ju på Sita. Och det stämmer. Vad betyder det? Har han haft någon föreläsning där eller vadå? Ja, det var förra året i december där. Ja. Jävligt bra föreläsning om det året. Vi var alla där. Ja, och vi fick också reda på där, kära
rara, fantastiska Marco. Där fick vi reda på när Ja. dödskallen var på framsidan och baksidan och fan vet vart den där dödskallen var. Och då sa jag så här, ja det var för mycket intryck då så att det var svårt att komma Snyggt ihåg. räddat. Snyggt räddat. Och så skrev jag så här, Michael Douglas show har jag ju sett att de hade dräkten och det var ju rätt så på sent på inspelningen utav första skivan de var med där och där har ju Ace haklappen och Paul Stanley har bältet, det här feta bältet för att hålla i magen, där är lite fint och sånt där. Men Hotter than Hell-dräkterna, de började faktiskt komma 27 april 1974. Oj, det var tidigt Det är tidigt. Det var redan då det började. Och Capitol Theatre i Passaic. Jävla Det ord går det där. bra idag här. Ja. Och de var förband till Blue Oyster Cult. Fan vad svårt det här var nu. Och det enda som han skriver att Gene Simmons dräkt, den strulade ju hela tiden. Och det var ju det här skelett fram, skelett bak, konstigt skelett, inget skelett. Det var gamla varmt dräkt. också kan jag tänka mig. Ja. Man började klippa hål i och hålla på. Ja. Ja, och när han sen skrotade och så körde han med den gamla dräkten som han hade haft innan med alltihop ända fram till dit Rest och Kill-dräkterna kom där då. Så att, och första bilderna med Hotter than Hell-dräkterna togs när det gick runt på stan i New York. 3 dagar innan den här spelningen, 24 april 74. Det är därför det är så virrigt, för alla tänker så här, ja men den här skivan släpptes ju 22 oktober. Ja. Men dräkterna, de var redan där. Mm. Och det är de här dräkterna som är ju ursprunget nästan till Alive också. Ja, för jag tror att den första konserten på Hotter than Hell-turnén är 17 oktober i Thunder Chicken. Ja. Hette det så? Ja. Så bra namn. Det var Och roligt namn. sen fick jag sista gigget med Hotter than Hell-dräkterna. Det var den första, ska vi se, 11 maj 1975. Sen var det en fotosession med dräkterna på Alive på Michigan Palace i Detroit 15 maj. Där hade vi datumen för dräkterna, så att det var nästan 1 år de hade de här dräkterna och väldigt kort efter första skivan faktiskt. Ja. Så det var intressant. Så det tackar vi honom, och vill man ha mer sådana orakelgrejer så vet ni var ni kommer hitta honom sen i december på Sita Bio. Och då kommer han ju prata om Alive. 1975, Alive, ja. Mycket. Och då skrev han att du får ta med det anteckningsblock och det. Så skrev jag så här, jag kan spela in en bootleg-video nästa gång i sådana fall. Det tyckte. Och sen släppa den på Betamax-kassett för säkerhets skull. Men du Marco, vi som bor på övre delen av Sverige, vi funderar lite grann. Hur många kommer på en föreläsning om Kiss? Är det 20 pers eller är det fler? Det är väl 200 någonting. Ja, någonting sånt. Över 200 på en föreläsning om de gamla Kiss. Och Det det är är mycket, applåder alltså. och det är galet och folk svettas Aj. och blir alldeles Häftigt. hybris. Man går och tar en öl ibland. Du vet, först är det en genomgång utav alltihopa och sen är det en paus och sen blir det film. Men nu är det en föreläsning och jag tror inte det är någon film kopplad till den här. Och inte han har någon... Jo. Det ska finnas något hemligt. Och det är bara han Alex Bergdahl som står och mässar alltså. Ja. Och visar en film. Och så Ja, kommer men- över 200 men- pers. Jag tror att Carl Linnaeus är väl med i december. Jo, han ska komma med och göra reklam för Precis. quizen där. Precis. Ja, det blir, ja. Men det blir ju ingen föreläsning av Carl Linnaeus. Nej, han ska predika lite om quizen där och ställa en knivig fråga till Bernt. Men Bernt klarar ju alla frågorna senast han försökte. Så det går Nej, bra. han är skitnervös nu för att vi ska ha en quiz på podden. Han är så nervös för det. Nej, Ja, men vi kommer att lägga upp det på något sätt så det känns bra för alla. Vi får tänka igenom det där. Och så att det är det med dräkterna. Och det här är ju deras andra studioalbum som följde upp självbetitlade debutalbumet. Hörru du Och- Marco, ja. jag måste ju få fråga en Ja. sak. Om man tar sin Hotter than Hell och så vänder man på den. Och så tittar man på Ace Frehley. Ja, men vi har inte kommit vi till kommer dit. Vi har kommit till omslaget. Det var därför jag skickade manus med. Ja. Varför är Bernt så pixlig? Ja, men det är han alltid. Jaha. Jag skulle vilja ta upp en sak om just titeln Harder than Hell. För i Circus Magazine 74 så
benämner de Hotter than Hell som The Harder They Come. They come. Ja, just det. Jaha, Mm. det har jag nog hört någon gång. Ja. Jo, Ja. det känner jag igen. Mm. Men det var ju inte lika häftigt som Hot Det känns, Tub. är det en sexuell underton där eller vad är det för någonting? Det är en Varför- titel av din, Eller är det bara i mitt huvud kanske? ja, det är en titel av din Simmons och sen skrotades den. ja. Ja, men hade det inte funkat med den titeln då? Nej, Fast den här är ju mycket bättre. ja, nu är ju den inövad och hos oss. Ja, men den är bättre. The Harder They Come. Det låter Nej, som någon nej, som... nej, det lät nej, inte. nej, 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 nej. det är- Men Nej. det finns ju en sån Har det skiva. det kan. Den är ju Någon med- bootleg är som det- heter det. Ja. Ja. Nej, det är med... Jo. Är det inte med Jaha, Jimmy finns- Cliff eller någonting? Är det inte skoter så harder, faster, harder? Nej, det finns en bootleg som heter det, men jag vet inte vart den är inspelad, bootleggen. Ja, okej. Men jag har ju fått information att det här var en viktig milstolpe i deras tidiga karriär. På vilket Var sätt det då? det? Ja, det undrar jag också Ja, när de det- menar det. Det var ju förhoppningen, men det blev väl egentligen inte det. Nej, det var ingen kommersiell framgång. Det var väl mer det här att de kämpade ute på vägarna. Ja, Och allt finns det ju- här. Och det har ju börjat poppa upp jättemånga liveinspelningar de senaste 5-6 åren från den här eran. De låter ju bra live redan här. Ja, då tittar du på vilken video som helst. Du kan ju titta på den här som jag la upp som en förhandsreklam. Ja, Hatter den skulle man ju Hell. ha sett. Jag har inte sett den än. Ja. Den är så häftig, de här klippen, och man tittar på gubbarna. Och det här är ju inspelat under hela den här perioden då. För det är ju väldigt gamla klipp och Gene Simmons står där och det är olika dräkter på honom. Ja, och ja. Medan de andra ser mer ut så att man skulle ju kunna tro det här är den nya dräkten och de har gjort en konsert. Det här. Nej, det där var en pågående process under en jävla lång tid, alltihopa då. Och sånt här. Var det här Legaspe kom in i bilden? Ja, Legaspic har kommit in och när vi ska prata om omslaget så kan vi ju prata om en liten grej där. Mm. Och den här är gjord på Casablanca Records och det vet vi alla vad det är för någonting. Och det kommer ju Roger gå igenom. Han har ju börjat och hetsa med oss och det har kommit reklam ut för det här. Accoil Management och det var en tuff podd. Det var mycket namn och grejer och fan vad mycket jobb. Ja, men det är bra. Jaha, det är bra Men, säger du. Ja, men det är väl bra för supernördarna att få en riktig genomkörare. Ja. Ja, Fast det är lite spännande med reklamen för den podden som kommer märkligt nog. Vi pratar in den innan och så kommer den efter. Jag fattar aldrig det där med tid, men Du är alltid så fascinerad av den där tidsgrejen. Ja, Du det- gillar att sitta så här och vi spelar in den nu och sen kommer den sen. ja, men det finaste utav allt Ja. det är att ni som har sett reklamen för den podden, Ja. och har ni inte sett den så ska ni gå på Ja, det är bara en Facebook bild och än leta. så länge. Det kommer, det Ja. kommer mer sen. Men det är det som är så fascinerande. Gå och titta och se på den bilden. Aha. Och titta på hur Roger verkligen ser så här. Det här känns inte bra för mig. nej, han står väldigt nära mig på bilden. Jag skrev det till Marco igår bara. Han står lite för nära. Det känns lite Och vad obehagligt. gör han bakom? Vad gör han där bakom egentligen? Det är ju det man undrar. Han gör ingenting. Jo då. Ja, Tillbaks till Hotter than Hell nu. Det tjongar i stekpannan där bak. Ja, ja. Det var något Nej. svårt. Lugn i klassen här. Nu är det Hotter than Hell här. Och vi vet ju att den här skivan är mörkare. Eller hur? En mörkare än dagen. En första skivan. Mörkare, tyngre sound. Det är vad den förnäms när man tittar på press. Men ärligt talat är den mycket mörkare. Bitvis är den väldigt mörk. Men har det ingenting med inspelningen att göra bara? Ja, det kan man väl säga delvis. Det är ju lite, den här inspelningen är ju hårt kritiserad. Många är missnöjda och vill höra, liksom, ja du vet, göra om ljudet så det låter bättre. Men det finns ju mörka teman och mörka låtar, ganska många på den här Ja. skivan. Men sen är det också de här klassiska pop-kiss-låtarna också. Men jag tycker att det känns som en mörkare skiva. Och jag tycker hela konceptet med hur det ser ut på omslaget och allting liksom utsöndrar någon typ av mörker och mysticism. Så jag tycker de har lyckats Ja. bra där. Ja, fast jag vet inte om jag får... Är det monsterhänderna? Vad är det som gör att du tycker att det är mörkare där? Ja, men om du kollar in Gene Simmons, eller egentligen hela bandet där på omslaget. Ja, de ser ju läskiga ut. De Det- ser ju inte snälla ut. På första skivan ser de ju lite fjantiga ut kan jag tycka. Clowner.
Det är den där klassiska historien. Någon som vill... ballonger kommer och det. Ja, men det finns en sån där klassisk historia. Påstående berättat att folk gick ut och köpte den där plattan till sina barn för att de trodde att det var 4 glada clowner som sjöng den första Kiss-skivan. Men andra Kiss-skivan tror jag ingen förälder gick ut och köpte och sa att det här är 4 glada clowner. Tänk då när de spelade Nothing to Lose där. Bernts favoritlåt. Backdoor. Ja, Vad det menar är du med Bernts det då? fantasi här nu. På senaste bilden ser det ut som att det är Rogers favoritlåt om man tittar på den där Jaha. bilden. Så. Men hur såg Back- musikscenen ut Backdoor här då? Har ni lyssnat på musik från 74 samtidigt och vad det var för musikscen? Kommer ni ihåg vad det var för musikscen då? Jag är inte ens född så jag överlämnar det här med varm hand till er. Jag satt och lyssnade lite och sökte upp så här 74 vad som för... Då var Barry White i farten. Can't get enough of your love. Det där är bra. Ja. Och vad hade vi mer? Elton John, The Bitch is back. Burn Bitch Burn bättre. Ja, men då hör ju den ihop med Nothing to Lose. Det måste du göra. Varför då? The bitch is back, nothing to lose. Okej. Ja. Ja, vi har Killer Queen med Queen. Du har Lynyrd Skynyrd, Sweet Home Alabama. Ja. Eric Clapton, I Shot the Sheriff. ABBA, Waterloo. Ja, Och det är ju lite Kiss-föregångare. De har ju high heels och verkligen. stjärngitarrer och allt möjligt där. Och lite mesiga frisyrer bara. och lite mesiga moves får man säga också. Inte på Agnet och Annefrid, det var ju snyggt. Det var de lite var ju Gene Simmons snygga men där. movesen vet jag inte. Ja. Jaha, okej. Så att det var ju mycket glamrock också. Slade och Sweet var ju i farten vid den här perioden. Det gillar ju Bernt. Han gillar ju den grejen Bernt där. släppte Slade någonting bra här kring mitten på 70. Slade pratar de ju så mycket men jag har aldrig Som lyssnat på Slade. Nej. Det fanns ju hur mycket som helst. Det fanns Mycket som ingen helst. hejd på det. Men om du skulle tipsa Kiss-fansen som inte har hört på någon Slade-skiva, vad ska man börja med? Vad fan man vill. För det finns liksom det är ju- inget början och inget slut. Utan det finns olika... Vilket epoker bara. antisvar. Ja, det. Men han gjorde ju rekommendation live at reading. Ja, just Deras det, comeback var det. där. Ja. Den Där han skulle berätta om känslan för skivan men berättade om hela Slades historia istället. Det är en klassiker. Det var den det var ju en känslan. Jag gick Hur in mycket på Madness-känslan. Daniel gick in på Stay hungry. Stay Hungry med Twist. Och sen kom Bernt en historielektion om Slade. Ja, men det är variation. Och sen har jag tänkt att nu kommer känslan. Nej, nu är jag klar. Så var det. Och sen dess har vi lärt oss. Och nu sist när han gjorde, vad hette den här artisten? Pugh Rogefeldt. Då var det känslor. Ja. Mycket snusk och minderåriga och fan vad det var för någonting. Och det där satt han och lyssnade på. I sånt fall. Det är ju lite mindre året på Hotter than Hell också som vi snart kommer att märka. Ja, men ska vi gå till inspelningsprocessen där och diskutera den? Många klagar ju på ljudbilden på den här skivan. Att den låter mörk. Förlåt mig, men jag har ju missat en av de stora under den här tiden. Eller ett par stora till. Alltså menar du artister? Nazareth. Ja, men jag kan ju inte dra upp, Nazareth. jag kan ju inte dra alla. Nej, Nej, men du kan dra... Googla dra inte så mycket, bra. Bernt. Nej, Jag sluta nu googlar inte. Bernt. Kom inte med din Nazareth. skivsam. Ja. Kraftwerk, Mike Ja, Autobahn. Oldfield. Det var riktiga grejer det. Rush, ska vi inte glömma bort. Förstod du det 74? Rush förstod jag inte på 74. Jag förstod mig på Sparks, Slade. Ja, Sparks, vad släppte Svet. Sparks? De släppte både Kim on My House och This Town in Ja. Big Enough. Ja, dina favoriter. Usch. Jajamän. Sen hade du 2 skivor med Svett också. Desolation Boulevard och Sweet Fanny Adams. Ja, det är 2 bra skivor. Ja, så glöm inte. Nej, jag sa ju glamrock. Jag tänkte att det innefattade allt det där. Jag skulle komma billigt undan. Nu går vi till mörka ljud. Nej, jag ska sticka in en sak. Thomas Munter skriver bootleggen The Harder They Come är från Bayou i Washington 25 mars 1974. Aha. Ja, men då är det ju. Men Tack, Munter. Okej, den är inspelad då, men när gavs den ut? Ja, när tror du att den gavs ut, Bernt? Ja, den kan ha getts ut Senare. i förrgår.
Ja, det kan den ha gjort. Ja, men den har jag ju förresten. Det är ju en sån lätt Wow. så det läcker Jaha. bild. Ja, där ser man. Kolla. Ja, det är så här grön färg på sidan har jag för mig. Är det så munter? Den är grön och så står de här likna bilderna. Jag har den fan. Vi verkar lite lätt förvirrade idag tycker jag. Ja, det är fredag. Det är fredag. Men Man den här får mörka bara det. skivan, den spelades ju in billigt och snabbt i Los Angeles. Ja. Och jag vet att vår vän Roger sa att Paul och Gene, de gillade inte att det... Vår vän Roger sa att Paul och Gene, Vad hände nu? Marco gör någon tabbe här. Vad händer nu? Ja, nu försvann det. Var kom det ifrån? Det är från dig. Är det från mig? Ja. Alltid. Men jag har inget sånt ljud. Ja, men nu är det ju lugnt. Kör vidare. Kör nu. Vad var det jag skulle säga då? Ja, det är ingen som vet. Nej, Jo, men det, inspelningen. Att Paul och Ja. Gene, de trivdes ju inte där i Los Angeles under den här tiden. Och sen Det- flyttar de dit. Ja, men då är de ju gamla. Los Angeles är väl en så här stad för sydamerikaner och sen gamla Uteliggare pensionärer. mest nu för tiden. Nej, inte det San Francisco som är uteliggare. Ja, det också. Ja, det är helt crazy. Är det mycket uteliggare? Du vet han Julian Gill som är lite känd i Kiss-kretsen. Ja. Han bor ju i San Francisco. Och du vet, han brukar berätta innan man gör en podd. Ja, i morse när jag skulle till jobbet fick jag hoppa mellan uteliggarna och försöka inte kliva på några syringes, vad heter det? Såna här sprutor. Sprutor. Ja, sprutor. Det låter inte trevligt. Nej, det är bättre att bo i Norrland. Det är bättre att bo i Norrland. Det där lät läskigt. Det där. Ja. Då får du hålla ordning på kanylerna Ja. själv istället. Men- Ja, precis. Men det här mörka soundet, har du någonting mer att berätta om det och inspelning där? Att det var tråkigt? För att det står på den fakta jag har att det var en billig inspelning. Det var det Ja. viktiga. Man snålade med stålar och så var det Kenny Kerner som producerade skivan. Richie Wise. ja, och Richie Och Wise. hur duktiga var de då? Ja, men de producerade ju debutplattan också. Ja, då är den det, för gick ju inte, snäll. det gick ju inte heller så bra tycker jag. Då är den för snäll den skivan. Ljudmässigt. Ja, De två första skivorna, om jag ska välja, tycker jag ju Mm. låter skit. Sen blir det bättre. en gång till. De två första skivorna Ja. som Kiss gjorde, de låter skit. Men sen blir det bättre. Så du menar att Neil Bogart var en bra producent då för Rest to Kill? Va? Ja, jag tycker att Rest to Kill är betydligt bättre ljudbild. Men vi kommer väl till den så småningom. Ja, vi Någon kommer. gång. Den är bättre. Den Okej. Ja, bättre. det är inte den vi ska prata om här nu. Nej, Nej. men Ja. jag säger bara att den är bättre. Ja. Den låter bättre. Ja. Lite Ska vi ta poppigare. när albumet spelades in? Det var ju 16 augusti till 4 september Precis. spelades den in. Och vad jag vet så var de ute och rörde på sig väldigt mycket. Ja, turnéer och de- sånt där, så- tokar. Hur hann de få tid med att göra allt det här? Det undrar jag egentligen. Men de var unga. Det har ju du sagt ibland, Marco, att de är unga, de orkade mycket. Ja. De är inte gamla. Men då är det inte så konstigt att Peter Criss behövde lite stimulans och komma igång och allt det här. För att han ska ju ha hållit på med dumheter stort sett hela sitt liv. För det sa ju, vad heter hon, hans första fru? Lydia. Chris. Lydia. Det sa hon ju i Västerås på ett expo där. Det var någon som frågade, när börjar Peter Criss med droger? Och så sa Ja. Lydia, den här fina svar, det beror ju på vad du menar med droger. Jaha. Så mer säger vi inte om det. Det vart väl bara lite finare droger med vägen där. Men finns det någonting mer att säga om att de inte trivdes där i Los Angeles och de spelade in det här och på ungefär på 2 veckor? Ja. Ja. Nej, jag vet inte. 2 veckor var det allt de använde. Ja, så Jesus, det är ju ändå bra jobbat. 16 augusti till 4 september. Det är Och- effektivt. Ja. Och Tänk, då är frågan, var det så tajt schema att man hade inte tid att vara mer där och gick på spelningar och sånt här, allt möjligt? Ja, Men det- tänk så här, det fanns ju inga pengar. Det är ju där vi måste Ja. veta. det ska gå fort. Casablanca Studiotid. Ja. Mm. Jag menar, Casablanca var nystartat. De hade Kiss, de hade Parliament och några andra band som de började med. Och det var inte förrän Donna Summer kom in med Love to Love You Baby, startplattan alltså. När kom hon in där? Var det 75? 75. 75 först hon kom in, okej. Men
vi kan Men ju Bernt och Marco, ni berättade om det låter med Donna Summer när hon stönade mycket. ja. Jag var tvungen att lyssna på den. Oj! det var man fick gå och ta en kall dusch sen. Ja, alltså Vad hände med Daniel då? Vart det Nej, jobbigt? det var stönanden. Jag tror Ja. aldrig jag har hört den låten för jag tänkte wow! Så tänker Ja. du, vad händer när en 9-åring sitter och lyssnar på det där? Ja, 9 vet jag inte, men Det är inte bra. 13 då vet jag precis vad som är. Det är inte bra att lyssna när man är liten. Man sitter där, jaha, vad är det som händer? Oj då. Nej, 13-14 vore ganska bra. Ja. Ja. Ja, så att det är... Fina Men- grejer. Nej, så att jag vet inte om vi ska Jo, säga så mycket. Jo, jag kan Ja. sticka in en sak till. Roger. De spelade ju in... Kan sticka in en sak efter det som Daniel sa. Det är bra Bernt. Alltså, du har vaknat nu, Bert? Ja, Jaha, Det nu är är han bra vaken. matchen. det är så, den 23 juli så spelade de ju in Got to Choose, Parasite, All the Way och Mainline demosarna i Minot Sound Studios i New York City. Det kan ju vara så att de har använt delar av det för plattan sen också, det vet Ja, vi ju inte. det har jag inte jag. Så duktig är inte jag på sånt. Är det någon utav våra lyssnare som vet såna där grejer? Och... För de gjorde ju lite så med Dress to Kill sen, att de tog demos och använde av sen för inspelningen, men det kan faktiskt vara så att de har gjort det redan här också. Den här ska ju finnas bevarad i varje fall, Ja. den här inspelningen. Så att, vem Det vet? kanske kommer senare i år med Hotter than Hell-boxen då. Så kan det ju vara. Ja, Om man det- vet ju aldrig. Det kommer en Hottrend-box, de kan inte missa Ja, nästa. om jag säger så här, vi kan ju sticka in det här nu att... Sluta Bernt, det är ett instick i programmet, ingenting annat. Att jag gör ett instick med att vi har blivit kontaktade utav... Kan ingen hitta en flickvän till Bernt så det här lugnar ner sig? Nej, Brand of Fans, eller heter hon Fans of Brand eller Brand of Fans? Brand of fans. Brand of Fans, okej. Och där har vi blivit kontaktade om vi ville göra en provsmakning på deras nya rom som ska komma, som ska vara en riktig lyxrom. Och Kiss själva har inte gått ut med det här. Det ska komma ut i början av november eller mitten av november någon gång där. Lite information. Och jag har sett bilden på flaskan, påminner om Hattar den här. Bernt har också sett den. Jag fick slå honom sen efteråt och sa att du får inte säga någonting. Men det såg snyggt ut. Sa du till mig och sen går du och liksom bara vräker ut allting. Men, Tack ska du ha. men då har vi fått en förfrågan att göra en provsmakning på den då. Ska ni göra en podd då samtidigt eller? Ja, de vill att vi ska göra en podd om det och vi ska se om vi kan få upp ordförande och några till som kan sitta med och provsmaka. Jag är ingen romspecialist, men jag tyckte, Bernt och jag, när vi fick det förslaget så tyckte vi att det var lite konstigt och vi kom fram till att vi ville nog prata lite mer med Brand of Fans först. Vad är tanken med allt det här? Hur mycket Kiss involverade? Och nu pratade jag med Tiffany som var ansvarig där, så att nu kommer det bli så att vi gör en podd där hon kommer informera om alltihopa. Sen kommer det en... Att nu kommer inte jag vad titeln var när man gör... Nu kallar jag han för Tastemaster. Han måste veta hur det ska smaka här nu. Jag vet inte vad det heter. Men han kommer med... The master of taste. Ja, han kommer med hur man gör och hur man blandar, vad tanken är och vad man ska ta fram och sånt där. Han ska förklara det till oss. Och sen blir det kanske en kortis med poppaus i den podden. Och så blir det provsmakning där sen. Det kan bli en rolig podd. Ja, och den Mot är slutet. och den är gjord för Kiss 50-årsjubileum utav Hattar den Hell. Det är lite häftigt, så att det har hänt någonting där. Ja, det är kul att de uppmärksammar något jubileum. De har ju missat så många. Så att det är Så bra. att det är en helt ny, men jag har förstått att det här ska vara någonting riktigt exklusivt och dyrt. Så det är en fin rom, och så att de som är romspecialister, de kan nog säga sitt. Jag har ingen aning om det. Det som är intressant också med Fans of Brands eller Brands of Fans, vad de nu heter, är att redan på Bandprata Kiss på söndagartiden så tyckte jag att det var oerhört intressant att kunna ta rätt på liksom, vad är grejen med att branda Kiss till exempel? Vad är grejen med att branda
Iron Maiden. Är en Iron Maiden-rom godare än en Kiss-rom? Eller? Ja, det där hade du föredrag för mig i butiken. Där. Ja. Ja, men jag måste bara säga, det stör mig så. Det är inte klokt att titta på Bernt när han är sådär laggig. Fan, du borde ha koll på kameran, Bernt. Jag vill ju se din vackra Nuna. Nu är det liksom det är en robot. Ja. Jag kan vara. säga då om rommen också, inte för dissa rommen, men Jenny skriver att hon tycker det är tråkigt att de släpper ännu en rom. Hon hade ju sett typ vodka eller vin istället. Ja, men vin har de ju släppt någon gång. Jag vet. Släpp en folköl till mig. Det blir bra. Ja, så att, jag kan hålla med om det. Och samtidigt, jag vet inte, ryktet gick att det skulle vara pris. Vad var det? Ja, 1200-1500. Här är ju rommen. Ja, okej. Ja, den där har jag. Ta en slurk då för att se vad som händer. Nej, för fan. Ja, men Den kom kostar ju igen. fan Kom igen nu, 1 500 Roger. den här jäveln. Nej, Fan, det är ju bara att fylla på med lite Coca-Cola. Lägg Det bort gjorde det man ju där när man var nu. liten. Lägg bort det där. Nu ska vi inte prata om dem. Nu återgår vi till det fina. Och nu har vi återkommit till omslaget. Nej, Ja. det ska vi inte göra. Här ska vi ta demosarna nu, Roger. Du vill ju prata lite Ja, om demosarna. det var ju lite det jag tog upp här, att den 23 juli spelar de in de här 4 Ja, just det. låtarna. Sen så dök det upp i Kisstory en jättelång lista med Gene-låtar ifrån den här tiden. Vad förvånad man blir. Ja, men då hittar vi såna här som Always Near You. Det Vad är, är det alltså för på, något? det är det på Genes soloplatta sen ju. Sen är det mycket såna här som var inspelat tidigare också. Det finns en låt som heter Into the Void och det är inte den som hamnar på Psycho Circus sen. Du har Ladies Bistro. Det är väl... Okay. vi går inte in på vad han menar med det. Ladies Bistro. Ja, de har någon som heter Red Nails. Okej. All It Takes. Dreamer, Too Much Too Young, Kansas City Kitty, Black Moon June. Alltså det är en hel drös. Men Too Much Too Young, är det den de har kört live då? Eller är det någon annan? Ja, det är ju den här Acrobat. Ja, den här historien. Precis. Ladies in Waiting. Ja. Ska se. Reputation. Ja, jag kan inte gå igenom hela listan. Har du hört många utav det? Nej, alltså det finns ingenting av det här. Det här är bara skrivet. Så det är när boxen kommer så kommer det sånt här då? Ja, eller så är det bara saker han har skrivit på papper men aldrig spelat in. Det vet vi ju inte. Han gör ingenting i onödan. Han har spelat in det där. Han spelar in allting. Kan jag få backa lite grann tillbaka till dem? För jag Absolut. hålla koll Vad är på det med mig och dig och spriten här nu då? Ja, inte spritgott. Jag tyckte ni sa det. Nej, men det var inte det som var grejen. Vi har ju faktiskt för en gångs skull direktkontakt med våra tittare. Ja. För det är väl tittare bara du. Ja, det är tittare. Jag är ju jätteintresserad av att veta vad ni som tittar och som är intresserade av Kiss-alkohol. Om ni har frågor, någonting som ni undrar över som har då med kändisalkohol och kissalkohol att göra. Alltså riktigt seriösa frågor som vi kan ta med oss till du tänkte så. Hands of Brands. Ja, just det. Och i vanliga fall så är det så när vi pratar in de här poddarna, Marco och jag och medgäster och sådär, det är att vi tappar ju den här direktkontakten med våra tittare. Och nu har vi er. By the balls. Ja, det är bra. Det var en bra idé, Bernt. Det var jättebra. Bra. Och det gäller överhuvudtaget ifall ni har någonting som ni faktiskt vill säga, så fortsätt och fyll chatten på YouTube. Och jag hoppas ni tittar där, för det är väl där man ser oss. Ja, det är bara där man ser oss. Ingen annanstans. Nej. YouTube har ensamrätten, säger de här nu. Ja, och så undrar jag fortfarande, är jag så pass pixlig som... du är pixlig. Ja, du är jättepixlig. Det är jättetråkigt. Men det är ju så här, vet du, nu har jag ju väntat i veckor på att få träffa Bernt och så får jag se en pixlig Bernt. Men hoppa ut och så loggar du in igen om ett tag. Ja.
Ja. Vi kan testa det. Så, får Ja, vi så se vad pratar som vi händer. viktiga saker medan du är borta då, så inte du Ja. får... Kan vi passa på. Ja. Hemliga saker. Ja. För- Hoppa för- ut och så kommer du tillbaka. Bernt. Ja, för Bernt är pixlig på sändningen också. Ja, då får du hoppa ut, Bernt. De ser inte dig. Nej. Nej, jag ser er. Ja, såklart. Men det är en Robert som har skrivit. Han gillar nog Hotter than Hell mer än första plattan, säger han. Ja, men det är många som gör. Det är många som Tror gör. tror jag Bernt gör också. Han gillar ju titellåten och sen hans favorit är ju då Parasite. Ja, det är bra val. Ja, Vad men- hette men den- det- vad det hette- ska vad vi hette komma den där till. killen? Sorry. Robert Olsen. Robert Olsen, du är en smart man. Bara för att han sa att han gillade Parasite. Ja, bara för att han tycker som jag. Ja, men han skriver också det är ju på grund av att jag spelar gitarr och tycker riffet är asbra. Ja, okej. Exakt. Men vi har inte Jag kommit håller till med. låtarna ännu. Robert Så jag- Olsen, Vi- logga vi- in till sändningen. Du verkar vara en smart man. Nu vill jag prata om någonting annat. Det är, Jaha. tittarna kommer sen på slutet. Här. Tittarna kommer. Ja. Vi ska komma till omslaget. Ja. Den ska vi hylla nu. Vad tycker Eller du om hylla, det? nu tvingar, det är ju en väldigt ledande fråga, så kan du inte säga till oss. Då leder du in Vi oss. ska Det- så diskutera kan- omslaget. Bra, det är bättre. Ja, okej. Fast jag kommer hylla det. Ja, det kan du göra om du vill. Mm. Vem ska Ja. börja? Jag kan ju säga så här, det är inspirerat av japansk popkultur. Säger Men de. hur kommer de på den idén? Vem kom med den idén? Ja, nu är det fin Bernt. Nu är det fin Bernt. Ja, nu är det jättebra. Oj! Hej Bernt, äntligen. Det är nämligen så att Hej, det ska Daniel. vara... Är det du? Hej. Tyst nu när jag läser här. Tyst Ja, i men klassen. Du får vara lite magister. Det här har varit hela veckan. Gud vad skönt att vara buselev. Jag hatar ADHD. Jag stänger av din mikrofon. Ja, det är det här att det ska vara nämligen så att det var bandets manager Bill O'Coin som hade kommit med idén försöka ge Kiss en distinkt internationellt utseende. Och det måste ju säga, det klarar de eftersom Bernt köpte den här skivan med att tro att det var ett japanskt band. Jaha. Det tyckte jag. Då har de ju lyckats. Bill O'Coin lyckades med det då. Och fotografen som tog bilden var Norman Seff. Ja. Och med det som skapade råa mystiska utseendet. Medan själva designen utfördes av John van Hammersveld, en holländare. Och David Lerkham. Omslaget reflekterar den mörka och mer hotfulla känslan av albumet jämfört med den färgglada debutalbumet. Och nu tycker inte jag att det var så färgglatt det första albumet heller. Men så att, Och så blir Bernt pixlig igen. Ja. men så är det så att nu får vi se vad tycker ni om själva omslaget och upplägget på det. Jag kan börja. Jag tycker att det är ett bra sätt att rikta in uppmärksamheten mot uppslaget, mot omslaget. Det är något man reagerar på när man ser det. Ja. Så jag kan tänka mig att det fick en del att plocka upp det ur LP-backarna på back in the day. Däremot är jag alltid fascinerad över att de valde svartvit bild på bandet. Både på Hotter than Hell och även på Dress to Kill. När de har sådana möjligheter att använda färger för att liksom uttrycka. Det är ju svart och silver, men de har gjort svartvita bilder. Det tycker jag var ett fel val. Jag skulle gärna sett att det var en naturlig bild. Sen tycker jag att den baksidesteckningen ser ut som någon jag skulle ha gett F i bild. Undervisar i bild. Nej, den är fan dålig alltså. Den är Daniel, dålig. du ska bara veta hur många gånger jag kalkerar den där bilden. Ja, du har säkert gjort det bättre än det. Ja, men det där, alltså mina elever i årskurs 6 ska kunna göra en upphottad version av den där baksidan. Så den känns B. Det tyckte jag när jag köpte den första gången när jag var liten pojk. Men jag är lite fascinerad att de valde en svartvit bild. Ska det kontrastera mot alla de här färgerna som riktas in mot mitten? Du har ju de här strecken från... Om det är någon tanke där. Men om jag säger så här, om det hade varit en färgglad bild. Ja, färgglad, men alltså, i alla fall inte svartvit. Den finns ju Det som blir ju fusk. typ svartvit. Alltså det blir silver, svart och hudfärg. Men man väljer att ta en svartvit bild. Och sen nästa skiva också svartvit. Jag tycker lite synd att man inte använder hela paletten. Men tycker inte ni att bilden är... Bilden är cool. Ja, men jag tycker inte om att den är oskarp. Ja, Nej, det är ju en annan grej. Ja.
Men det finns ju hur många bilder som helst från den här sessionen och Ja, jag har inte den hårddisken med mig tyvärr. nej, men det finns mycket att diskutera där. Nej, inte Det från finns- själva omslagsbilden. Det finns ju roliga varianter på den. Nej, men Roger säger en intressant sak där. Det finns jättemånga bilder, knivskarpa bilder från den här sessionen. Och ändå väljer man att göra en lite sådär... Ja, men bandet ser coola ut på den där bilden. Ja, kanske. Ja, en cool bild, men jag gillar inte det svartvita, men det är jag. Sen finns det ju grejen som fick mig på riktigt att gå igång. Frånsett då de här stora grejerna. Och det är att artisternas namn står ju här. Ja. Och jag vet som sagt inte hur pixlig jag är nu, men jag tar och kör så nära jag kan. Ja, Här har vi alla 4 namnen, både på engelska och på... jag kan lägga japanska. upp Jag såg bilden inte. här, ska vi se om jag hittar den. Om jag Då hade kör du den. det efter sen. Nej, jag kan, vi kan se. Fortsätt att prata där. Ja. Ja, nej, så grejen var ju helt enkelt att i och med att du har de japanska namnen med, det var ju de jag såg. Jag såg inte att det var på engelska överhuvudtaget. Jag bara kände att fy fan, vilken häftig han. Okej. Så att, Jo, men med tanke på att det är ett visuellt band så väljer man en bild som är blurrig liksom. Och svartvit. ja. Jo, Ja. Ja, lite men, men någon har ju i alla fall ritat runt om och det är väl fint. ja, men den ser ju... Vad är det som är fel på det där egentligen? Sen det som är lite kul med den här är att eftersom, ja, ni kan min historia, Ja. att jag trodde de här var japanska. Självklart så har jag en japansk utgåva av den här. Ja, Då blir det ju ännu mer rätt. Ja, Det just här är det. ju från den här Burning Collection som Ja. jag tror de här gavs ut bara 85-86 någon gång. men vad är det? Nu håller jag på och letar på omslaget. Ja, så att jag ska få- men jag tänker på den här fotosessionen de gör. Ja. Där har de ju scenkläder som de aldrig använder live sen. Ja. Gene hade ju någon jättebrynja som jag tyckte... Jo, men den där, Ja. den där bilden... Jaha, du menar den här på Ja, baksidan? men det var ju så att de var i någon typ av studio där det fanns en massa kläder som används för filminspelning och diverse. Det är ju någon romersk rustning som används för Aha. filminspelningar. Ja. Och den prövade han ju på och såg ju rätt cool ut. Sen kan man se den där rustningen dyka upp i gamla filmer från 70-talet. Det hade jag inte en aning om. Nej, så att Tack för de, är ju infon. de testar ju lite olika dräkter där. Men då får jag fråga så här. Ace silverkondom, i vilken film har den varit med? Ja du, vilken kan det vara? Ja, det vet jag faktiskt inte. Men Roger, han vet. Ja. Nej, jag har inte Nej, en men så, aning. så de testar ju, det är ju liksom rekvisita. Jag menar, de har gått in i rum och kollat, den där vill jag testa, den där vill jag testa. Och så har de tagit på sig grejer. Som någon typ av studio ja, äger. okej. Ja, Intressant. så det var därför det blev så. Jag ser att vi har fått en massa kommentarer här. Jaha. Roger, är du först uppläsare? Ja, men jag har tagit det. Det är liksom, det är mest Ta det för att vettiga. de tycker om låtar. Så jag tänkte Ja, vi tar det när vi är kommer snart på låtar. där. Men vi får ju säga till tittarna, håll ut lite. Det är ju lite dösnack här i början. Som det alltid är. Snart kommer vi in på skivan. Tyvärr kan ju inte jag ta fram omslaget för jag har gjort en sån här jävla uppdatering på jävla datorn. Vad fan Marco, du... Så den är låst och då måste jag stänga ner alltihop. Jag blir besviken. Nu blir jag Så alltså besviken. men jag tycker omslaget är jättehäftigt och det finns ju... Gene Simmons ser ju jättegrym ut på Ja, den där. det är en bra pose alltså. Ja. Och Peter Criss ser råtuff och Ace ser lite flummig ut. Och Paul, han visar sin sexuella sida med att grabba tag i Peter Criss lår. Har jag för Ja, mig men lite också. bögigt sådär. Det var Ja. det där... Tar han inte tag i låret där lite häftigt och Peter Criss blir lite rädd så här, vad gör du? Ja. Men var inte Paul Stanley riktigt packad på den här bilden? Jo. För det ser ut- Nej, det inte ser- på den där ännu. Var det samma Nej. session som... Inte Nej. på den där bilden är han inte. Nej. Det var i den sessionen när de provar kläder från filmer. Där var han ju Ja. aspackad. Ja. En enda gången som Nej, man har jag sett tycker den. det är den där. Och sen vänder du på den där och så tittar vi på den här baksidan, Bernt. Den Fast där du har- F-teckningen. Ja, den är ju F så i cool. bild och sex direkt. Där Jag har du har ju, den där där som- har du ju bilderna ifrån Herregud. när de alltså, vad testar kläder. Ja. kul. De där är 4 med. bilderna Ja, är just det. därifrån.
Och här har du ju din Legaspi helt plötsligt nu. Och om man tittar Jajamän. på den där foliedräkten som Ace har där, eller rymdpyjamasen eller vad vi ska kalla den för där. Rymdpyjamas var bra. Den där nattsärken, Nattsärken. den har nog Legaspi på sig liknande på den bilden som när vi gjorde Legaspi-specialen. Ja. Och- Titta uppe på strax nedanför huvudet på Ace. Jag vet Det är inte hur hans mycket ni- berömda ringar. Det här Ja. vadderade ringar i dräkter. Det är Legaspi känd för i modekretsar. För jag hans lilla har, varumärke. om jag inte är helt ute och cyklar så är Ace ett skärpt bälte på sig med de här runda prickarna som han har sen på trekanten. Ja, jag för mig. Jo, men det stämmer nog. Är Ja. det inte så, Bernt? Den är med här. Ja. Eller jag vet inte om den syns. Men Nej, är man med. ser inte. Men han har det jag bältet lägger på så sig. in på pixlig. det. Jag gör så här, på den editerade så har jag lite bilder från de här framsidan. Så jag kan göra lite bilder så ni får se vilka bilder det fanns från den där. Och man skulle lätt kunna byta ut framsidesbilden som Roger säger till lite häftigare bilder också. Och sånt här. Men för min del tycker jag omslaget det är en häftigt omslag. Du tittar på den och sen har de där jävla monsterfingrarna som tittar in också. Ja. Är det Godzilla? Ja. Nej, det är väl vanliga tummar med Det gröna är Godzilla, naglar. tyst på det. Det är Godzilla. Det är jag. Gröna. Det är väl... Det finns ingen människa som är grön, Roger. Ja, men titta på bilden. Du har ju den i bakgrunden bakom och du ser ju tummarna där uppe med gröna naglar. Nej, det är Godzilla. Godzilla har också fingrar. Fan, det vet jag. Så att, nej, jag tycker den är jättegrym, hela det där omslaget. Sen kan man väl... Ja, men om jag säger så här, jag tycker att posen på bandet är stenhårt. Men sen håller jag med Roger. Varför är det liksom suddigt? Och sen tycker jag, varför är det helt svartvitt? Det tycker jag inte det ska vara. Men ska det vara så att det ska se lite grafiskt ut som ett tidning, så en japansk tidning man har klippt och klistrat lite fanzine-tänk? Kan vara något sånt. Men jag tycker det ska vara snyggare med att vara... Ja, du vill bara ha perfekt alltihop. Ja, det är klart. Men ni har ju lärt hur man skriver Peter Criss på japanska i alla fall. Där. Nej, det har jag inte. Ja, men det finns ju Men, på de där men, men, remsorna. men en sak vi inte har nämnt är att det här måste vara första gången som det här Shikara-märket dyker upp. Ja, det det är är, väl nog med där. det Ja. är första gången. Och Jag har sen aldrig sett det. låg det träda hela vägen till Crazy Nights-turnén sen? För jag vet Nej, inte om jag- nej, de hade den nog bara här. Sen dök den upp igen på Crazy Nights. Ja, Ja, det så var att Erik Carr som plockade upp det då igen. ja. Det var ju på skiva. Det där Det var är ju för på... fan tjejfingrar. Det är väl inga Godzilla-fingrar? Det finns kvinnliga Godzilla också. De måste ju para sig för helskott. Jaha, hur många versioner har du, Bernt? Är bilden lika suddig på alla? Ja. Ja. Men ser du, han har en Hotter än Hell med vanliga S också. Det var ju roligt att se. Ja. Det är en tysk variant. Nu råkar jag göra någonting här. Låter jag konstig nu? Nej, du låter inte konstigt. Du är Nej. bra. Det är vart bara att du kommer... Det är när vi editerar så lite svårare. Ja, det Ja, är det är de roliga. där Bella... Eller är det... Elektrola. Ja, de- EMI Elektrola. Ja. Mitt ljudkort föll i backen. Här jag vänder mig om. Aj. Ja, men det gick bra. Men det fick någon varning här att det var Ja. något. Ja, Ja, bilden försvann några sekunder. ja okej. Det är ingen fara. Det är ingen fara. Nej, nej. Ja, okej. Ska vi då börja med det? Ja, men, Är nej, det någon- vänta. Aha. Thomas Munter. Ja. Heja Godzilla, Marco, skriver han. Ja, där ser du. Nu har Bernt Månsson, han har... Fan också, det går inte att sätta på bruseffekt på honom. Han har eko hos sig där. Ja. Kan du trycka på eko själv, Bernt, eller är det kört för dig? Eco Cancellation har jag en som heter. Är det den du vill ha? Ja, kan du trycka på den eller är det kört? Den är grå. Ja, okej, Den det är kan kört jag för trycka. Daniel också nu för att han hoppade ut där. Nej, Va? vi får väl Är jag fortsätta. borta? Nej, du är kvar, men det var Ja, eko. men jag tänkte bara jag skulle visa att där har du den på Crazy Nights. Precis. Ja, lägg undan det där nu, pojkar. Är det någon som undrar någonting eller tycker till om omslag? Förutom att Munter hejar på mina Godzilla-fingrar här. Nej, det är mest om låtar. Ja, vi Men måste dit. Johan Wallin skriver att det var en fotografen Norman som kom på idén med japanska på baksidan.
Det finns, då får vi lite. Han vet ju det här med bootlegs, så att jag får väl säga så att han vet det där. jag har bara gått på den fakta som jag har hittat ute, och då säger de Bill och Coin. Säger andra experter att det är så de kan ha gjort det tillsammans. Ja, men han skriver att det är på baksidan. Ja, på baksidan. Ja. Här har vi. Har ni sett kanal 1? Och så kommer det här också. Det här är många som glömmer bort. Det har aldrig jag tänkt. Låttitlarna. Det har aldrig jag tänkt på. Den är häftig. Ja, då kommer vi till låt för låt då. Gå igenom album låt för låt och diskutera låtarnas stil, texter och betydelse. Och sen kanske man har någon rolig historia att berätta till. Det brukar alltid Roger ha. Han brukar alltid ha konstiga grejer att berätta till det. Jag kan börja med Got to Choose. Jaha, okej. Du var ivrig här nu. Ja, den hette väl Who's Your Baby från början. Det låter rimligt. Det kan stämma. Ja, titeln var Who's Your Baby. Sen när de spelade in den till den här plattan så bytte de namn till Got to Choose. Det här är ju en av mina favoritlåtar på plattan. Och framförallt på live-skivan. Jag älskar den på live-skivan. Varför då? Jag gillar introt. Där. Precis. Jag gillar det riffet. Jag är också gammal gitarrist, så det är kört på sådana här riff alltså. Enkelt. Det är superenkelt. Var det inte du som var diskjockey också? Jo. Ja, diskjockey, utbildare, gitarrist. Trollkarl. Ja, det får vi inte glömma bort. Ja, men det är bra. Jag kan också trolla. Ett finger försvann. Fy fan vad dåliga vi var. Nu, Got to Choose pratar vi om. Och så det är Paul som har skrivit den i alla fall. Och det hör man väl. Tycker jag i alla fall. Ja, men jag gillar den i varje fall. Ja. Vad tycker du, Daniel? Ja, alltså. Jag har ju hört många som gillar den här låten. Och många som gillar det där riffet också. Ja. Men jag måste faktiskt gå emot den. För att när jag kom in i Kiss, det var ju på 80-talet. Och då var alltid nästan bästa låten den första. Och den slog an tonen. Om vi tänker Animalize, I've had enough, Into the Fire, The King of the Mountain, 85 där på Asylum. Unholy på Revenge. Ja, ofta en Exciter på Lick It Up. Ja. Och jag tycker att det här är fel öppningslåt på plattan. Den är, jag upplever den som lite halvseg. Och lite mer saxofon. Jag tänker saxofon som spelar. Så tyvärr Roger, jag måste gå emot det. Jag säger, jag gillar absolut inte det här riffet. Jag tycker det låter som saxofoner och långsamt. Ja. Men om du lyssnar på den på live-plattan. Ja, då är det ju bra. Då låter det ju helt annorlunda än vad det gör på studio. Jag tycker allt låter bra på live. Men jag måste också säga att problemet är ju att den är så långsam. Och senare förstod ju Kiss att första låten måste slå an tonen. Det hade ju Creatures of the Night, du vet. Och därefter var det ju en av de bästa låtarna var alltid första. Men jag ska öppna med en helt annan låt än den här. Ja, vad skulle du ha tagit då? Jag skulle antingen ta Harder Than Hell eller som de gjorde på MTV Unplugged, Coming Home, är lite fart och fräckt och roligt. Någon av dem. Nu ska vi sluta prata, det vill jag höra. Ja, eller ska jag behöva fightas med dig som jag gjorde med en förälder idag? Ja, jag har redan varit en fight idag. Bernt, pojkar, ni missar ju en grej här nu. Vi har pratat om det här förut och Roger har jag gjort så generad. Och så... Det är bra. Ja. Va? Vi behöver en sak på Got to Choose. Vi behöver tvärflöjten. Nej, fan. Den som var med på Victor Lester-versionen utav She, när de håller på 14 minuter. Nej, det var du sabbade ju Lover All I Can. Det går inte att lyssna på den Wicked Lester. Du behöver inte komma med dina porrreferenser hela tiden, Bernt. Erotiska filmer. Jag har inte ens nämnt det. Jag pratar om tvärflöjt.
Ni är... Ja, men det blir så jävla trudelutt. Ja, men Bernt kan ju faktiskt, om man säger någonting sexigt i micken, det är bra. Nej, han ska inte säga något sexigt. Ja, det är bra. Vad tyckte du om låten annars då, Got to Choose, Bernt? Jaha, fick jag prata? Tack. Ja. Det var bussigt. Grejen är att det här är ett fantastiskt öppningsspår. Jag säger det. För som jag sa, för mig så är det här ett japanskt band. Frågan är, ska jag ha den här? Nej, ta bort den från micken så att vi ska ju höra dig. Ja, nej men det var ju den här japanska känslan som jag snackar om. Och den finns ju här i Got to Choose. Jävlar i min låda. Okej. Så att det här för mig var ju det som bekräftade det här häftiga japanska bandet. Så att om någon kommer att säga att den här låten är dålig, då måste jag kanske åka upp till övre Norrland och göra hembesök här, så får vi fördjupa oss i Gör det inte, Bernt, för jag har redan avstyrt en arg förälder från ett land där man inte är så bra på att åka skidor idag. Ja, att- det är bra. Det håller vi oss lugna. Får jag säga vad jag tycker då? Ja, absolut. Ja, tack innan du skickar Är folk du till med Norrland. på det här också? Ja, jag är med också. Lugn i klassen här. Jag tycker att det är en bra låt. Det enda jag stör mig på, och det har jag gjort sedan första gången jag lyssnade på den här skivan. Den är så jävla skramlig i början. Ja, det tycker jag med. Jag håller Det är med. skramlande, det är ungefär som man spelar på alla jävla grytlock man kan hitta samtidigt och det skramlar hit och dit. Men låten är bra. Vad då menar du skramla? Vad är det Den som börjar skramlar? skramligt. Det Det brakar är det loss första med ackordet massvis låter med lite- grejer. Det är mycket grejer som händer. Det är Okej. skramligt. Och det Hatar har den här. jag tyckt är från första gången jag hörde. Men låten är bra. Det är inget fel på låten. Låten tycker jag. okej. Låten är bra, Daniel. Så nu lugnar vi ner oss där. Det är en bra låt. Ska vi vara överens om det eller ska vi gå vidare? Ja, Jag går vidare. Men det är långt ifrån bästa låten på skivan. Ja, det har vi ju inte sagt att det är bästa nej, skivan. men vi måste vara tydliga här. Ja, okej. Så att då går vi vidare till Parasite. Oh. Ja, Nu. ska jag börja eller? Börja ni du. börja? Ska jag börja? Ja. Tung låt, bra låt. Väldigt typisk Ace-låt, och det tänkte inte jag på då när jag hörde på att det var en Ace-låt. Nej. Men nu för tiden när man hör Ace när han spelar så vill han gärna hitta tillbaks till den här grejen han hade på Parasite. Så att det är mycket Ace i den här låten, men den är ju så rå när Gene Simmons sjunger den. För han är ju bättre på att sjunga än vad Ace är, tycker jag. Ja. Så att han får ju ut den här låten och den sticker ut och den är brutal och den är väldigt hård. Jag kommer ihåg den första gången jag hörde den, att den var fruktansvärt hård låt. men om Ace hade sjungit den här på sjungit på Harder than Hell, hade den blivit en flopp den här låten för dig då? Nej, det tror jag inte. Jag hade nog accepterat den, men jag tycker Gene passar bättre. Genes röst passar för att Ace röst, det är ungefär som när vi hör han sjunga Chuck. Han var ännu inte redo att sjunga här. Är hans röst så himla bra? Visst, vi diggar hans sätt att spela. Men skulle någon annan kunnat gjort den där låten bättre? Ja, det tror jag faktiskt. Han är inte världens bästa sångare. Men om jag får fortsätta på det du säger där, så jag håller verkligen med om att jag tycker det var jättebra att de la in Gene på sång här. För Ace var inte redo alls vid det här tillfället. Och det här är ju en rivig låt som behöver energi. Ace är ganska bra på det här slappa sjungandet. Det funkar för honom, men här är det mycket energi, mycket tryck. Sen den här låten, Roger, du har ju också spelat gitarr. Den är ju jätterolig på gitarr. Det är ju så många delar i den här låten som inte är jätteavancerade, men precis så där så att de är lite utmanande när du börjar lära dig spela gitarr. Och den är ju jätterolig att spela. Så när man först hör den så hör man det här är någonting bra. Och sen när man testar den på gitarr, det är ju jättemånga coola grejer på den här låten. Och bara riffet i sig känns ju lite heavy metal nästan, tycker jag. Tidig heavy metal. Så det här är mitt absolut favoritspår på den här skivan. Och jag tycker den lät bra genom hela deras karriär. Kanske speciellt under Revenge-eran när de hade Eric Singer och Bruce Kulick. Det var ju så synd att den inte fick en plats på Live 3. Kanske istället för I Just Wanna eller någon av de här lite mediokra låtarna. Jag hade gärna Eller på avskedsturnén.
End of the road. Ja, jo, det också. Men jag hade gärna velat haft en inspelning med Eric Singer och Bruce Kulick i liksom top notch quality. För de gjorde den här låten så himla bra. Och sen solot är ju jättehäftigt. Jag tycker han har ett bra solo på den här låten. Ja, den är bra. Den Så är att riktigt det här är heluten. Det här är topp 10 av 10 alla gånger i veckan. Superbra låt. Det här var väl låten när jag var liten och skulle spela för vänner. Då var det oftast den här jag spelade. Lyssna hur hårda de är. Jag satt ju inte på Got to Choose eller Coming Home i sådana fall. Det var den här jag satte på. Eller Deuce. För att visa hur hårda de var egentligen. Det var ju någon discoband här för 15 år sedan som samplade det här riffet i en låt. Jag kommer inte ihåg vad de heter nu, men det finns något svenskt sån här discoband som... till och med, okej. Ja, jag tror att det var svenskt. Ja, du har ju varit i det där diskoträsket, Roger, så du borde väl veta Jesus, nej. vad sånt här. Ja, då fick man spela Parasite på diskoteken. Inte den Parasite, Nej. utan den andra liksom. Ja. Okej, men Roger, vad gillar du låten då? Nej, men jag gillar den också. Just riffen, det är som Daniel säger. De är inte jättesvåra, men det finns någonting där. Jag tror att det är väl den här låten som är favoriten för allihopa, tror jag. När man tittar ute på nätet. Jag gjorde ju en sån liten omröstning. Ja, men jag glömde nog den här låten där. Och för att göra lite, för att ha koll på vad tycker ni om låtarna? Och då är det så att Parasite har 13% nu i dagsläget och 14% av Hotter Than Hell leder. Men Parasite har varit på topp hela tiden där, så att det är en väldigt stor favorit. Vad tycker Bernt om Parasite då? Jag har ju, för det första så håller jag med Mark om att det här är liksom det hårdaste på den här plattan. Men det som är lite intressant är att jag har ju missförstått texten helt och hållet. Jag har i refrängen hört Parasite Lady, Parasite Arm. Men det sjunger de ju inte. Parasite Arm! Ja, så jag liksom bara tänkt att vad är det här för skräckfilm? Vad handlar den här egentligen om? Ja. Jättemyren armfaller. Frankenstein, Parasite Arm. Ja. Det är ju Ace som Men- har skrivit alltihopa, då kan det vara lite Ja. speciellt. Ja. Nej, men vad grejen är- roligt. Så att vad jag hörde då, det var Parasite Lady, Parasite Arm, No Need to Cry. Och liksom, vad fan? Hur Va? hörde du det där No Need to Cry? Hur tolkar du det? Hur tolkar du ihop allt det där? Vad betyder det? Eller gick inte att få ut något vettigt ur det? Det fanns ju ingen substans i det där. Nej. Så att, och grejen är att de här plattorna finns det inga texter med heller, utan man hör Nej. ju det man hör. Ja. För det var inte för det var inte för längre fram. Alltså jag gick så pass långt så att jag köpte ju notböckerna till alla plattor som jag behöver. För jag tänkte, jag fattar fan inte vad de sjunger. Och nyttan som jag hade av notböckerna var ju att till fanklubben som jag hade på den tiden, då hamnar ju texterna där tack vare de här notböckerna. För att som... Jaha, du skrev texten till fansen där så att de kunde följa med då? Ja. Vad duktig du var, Bernt. Du briljerar ibland och jag blir förvånad när du briljerar. Men... Ja, men det har väl hänt ibland. Ja, det händer. Men, så jag tycker fortfarande att texten är jävligt skön. Parasite Lady, Parasite Arm, No Need to Parasite Cry. Lady och så kommer Parasite Arm. Parasite Arm, Parasite Arm. No Need to Cry. Du har nog blandat ihop No Need to Cry med Bonnie M där mitt i det hela. No woman, no cry. Ja. Ja. Är det någonting, vi glömde att fråga om de säger någonting om Got to Choose. Nej, ingenting. Säger de något om Parasite då? Är de bara helt tysta om den också? Ja, det var ju det jag berättade förut att det är många som tyckte om det. Det var det här... Robert Olsen tyckte ju det var den bästa på plattan, men det var ju för att han spelade gitarr. Ja, men jag tror också att det är någonting med den där låten och gitarrspelande. För du har ju känt det, Roger, och jag har känt det. Ja. Och den där killen som skrev har känt det också, att den är jätterolig att spela på gitarr. Och när man väl har lärt sig den på gitarr, då blir den ju ännu bättre. Ja.
Men kan det vara en sån grej bara för att vi spelar gitarr som vi gillar den så jävla Ja, men kan vi inte bara återgå till det enkla och säga, vem skrev låten? Ace Frehley. Ja, men precis. Vad spelar han för någonting? Han spelar gitarr! Nähä! Jaha, just det var det jag tänkte. Fan, varför tycker vi? Det är mycket gitarr i det där. Ja, men det är ju så många det. Och sen när man såg den här Extreme Close-Up, den där som kom 92. Ja. Hemvideon som kom då. Och det var ju var Parasite med på den eller var det någon av de andra? För det finns från Winterland. Ja, Var 75. inte Jag tror Parasite att- redan med på Extreme Close-Up? Eller har jag Eller Nej, Exposed. det var Watching You som var med på Extreme Ja, Close-Up. den var med på någon av dem där i alla fall. Och när man såg det där liksom... Peter Criss var ju grym på den låten. Ja. Alltså, där hittade han verkligen. Winterland 75, Parasite, den är svårtoppad. Den är Ja, men grym. det är ju ett band som har spelat och tränat för den här uppgiften. Så att, Ja. så att jag förstår att alla varit chockade när de såg dem live. För att det är ju, tittar du på, som jag sa här innan, tittar du på de här live-videoserna. Det var ju så när vi var på Sita och såg den här live-videosen. Från Detroit. Ja, den var ju så jävla bra. Och då får man tänka att de har inte spelat så jävla länge ihop. Men den är så fruktansvärt bra. Och Sita en bio i Stockholm alltså. Ja, det är en serie. Ja, Full ja. duk och där satt vi och diggade där. Ja. Och det kändes som man var med, Daniel. Tidsresa. Ja. Och det roliga med den filmen var ju att Marco hade den hemma. Ja, jag tänkte säga, jag har aldrig sett den här förut. Sen kom jag hem och tittade i arkiv. Fan, jag har ju den här. Det är inte lätt. Nu går vi till tredje låten då, Going Blind. Och jag kan ju börja med att säga att texten får ju... Vem är det som andas så tungt? Ja, det kan vara jag kanske. Ja, fan. Att texten fick en liten annan innebörd när jag ser när Roger skickade alla gubbar. Jag hade glömt bort att Stefan Coronel, Ja. ja, she's 16 och jag är hur gammal som, vad är jag, 94 eller vad fan. Ja, det var 93. Ja, 93 och det, och jag tyckte om den här låten en gång i tiden. Idag har jag väldigt svårt för jag tycker den är så seg och den är så jobbig för de har alltid dragit fram den på unplugged-spelningar och sånt där. Så det här är ingen favorit för mig överhuvudtaget. Jag har en liten annan bild faktiskt. Ja. Den här bygger på, vad heter den då? Eskimo Sun, va? Jaha. Ja. Från Volten. Och den låter ju ganska snarlikt. Men det finns en inspelning från MTV när Paul och Gene sitter med akustiska gitarrer och spelar. Nej, nu ska du ta min story. Jag har precis samma upplevelse. Ja, det är inte MTV. Det är MTV, men det är Most Wanted. Det är Ja, men programmet. det är på MTV. Ja, det är på som MTV. går. Ja, det stämmer. Ja. Helvete, förlåt. Så kanske jag inte får säga, men Nej. det är en av de starkaste upplevelser jag har haft med Gene och Paul någonsin. Ja, de gör det jättebra, men låten är ju inte så rolig. Jo. Nej, nu får jag skit. Okej, nu får jag skit. Jag tycker inte om låten. Nej, men Roger, vad kul att du sa det, för att jag tyckte att den lät skit på Hotter than Hell. Jag hade aldrig uppmärksammat det någonsin. Och sen släppte ju Kiss den här Kiss My Ass, eller den här tributskivan som var sådär, va. Det var ju, de hade bra idéer, det var många band som ville vara med, men sen kunde de inte på grund av rättigheter och sånt där. Stone Temple Pilots skulle vara med, Megadeth skulle vara med, Metallica var sugna på att vara med, men det blev ju lite B-versioner där. Och sen kom de då till Europa och så fick de spela ett program som heter Most Wanted med någon galen programledare, jag kommer inte ihåg vad han hette. Så är det bara Paul med en akustisk gitarr, Gene med en ful bas och en liten förstärkare, men du hör basen väldigt tydligt. Ja. Och så spelar de den låten hur bra som helst. Så jag är precis som Roger, vad då jag upptäckte låten egentligen, 94. Jag hade ju tyckt den var jättedålig på skivan tidigare. Och så jag hör den här basslingan som han körde, höll på att säga Per. Han heter Gene. Ja, Gene. Jättefin baslinga. Jag tror aldrig jag riktigt hade lyssnat på den för. Och jag lärde mig den ju sen då på bas själv. Jättekul att spela. Och så just hur de möts i refrängen i sången. Och hela låten. De har inget, jag tror inte de spelar inget solo den gången. Nej. Utan solot kom ju till dem på MTV Unplugged med Bruce. Och då blev den ju liksom fulländad. Så att där lärde jag mig att älska den här låten. Och jag skulle nog säga att
efter Parasite så är nog Going Blind Jaha. min favorit. Oj. Och det är för att basen är så framträdande. Det är ett sånt bra exempel på hur Gene kan leka runt med basen och det funkar bra trots att han spelar runt gitarriffen. Jättehäftig låt. Och sen körde de den ju faktiskt live, kommer jag ihåg, 93 på den här Foundations Forum. Precis. En väldigt obskyr spelning. Körde de den live med elgitarr och då lät den riktigt bra också. För jag kan titta på den där fortfarande. Jag ska bara sticka in att Johan Wallin har helt rätt. Den hette inte Eskimos, den hette Little Lady. Han läxar upp mig här nu. Men Tack bootleg-experten. ja, Ja, men jag har vänta, sen mer. ja, men jag har bara, när jag tittar på den där fortfarande idag så krullar sig håret på mina ben. Most Wanted, den här. Ja. Jag är likadan, Roger. Så det är samma båt där. Vi sitter Krullar i samma båt. Ja, det är så här, det blir så här gås. Skål på den, Ja. krullar på sig. Okej. Ja, det är så, nu Bernt, varsågod. Ja, tack. Nej, men det är som så här, dels har ju då Wallin helt rätt. Men det finns en liten kul sak och det Aha. är Simmons återanvänder ju låtar i tid och jävla otid. Så det finns ju en snutt som går ungefär Little Lady Can't You See. Den var Little Lady from the Land Beneath the Sea. Och om ni roar med att lyssna på MTV Unplugged så sjunger Simmons fel. Jag sjunger den gamla versionen. Liksom. Ja. Och Där gjorde Gene Simmons sig påmind där. Vet ni hur lång en nysning når? Jag tittade på Mythbusters häromdagen, om ni kommer ihåg det programmet. Om du nyser så där och någon står 8 meter bort, då kan du pricka dem i pannan. ja. Förstår du varför jag... Onödigt vetande. Bernt, vad tyckte du om låten mer då? Var det någon mer? Eller? Jag är väldigt, väldigt förtjust i låten. Texten är ganska tramsig. Jag menar, Ja, det är det. Du är gammal och jag är gammal. Och du Jag är håller ung. inte riktigt med. Nej. Inte riktigt med. Jag tycker att man är lite för... Ni får ju tänka att det finns ju metaforer. Det är ju inte ordagrant man ska ta det. Nej. Det är ju det här handlar ju om någon som känner att de har träffat en jättehärlig tjej. Men man känner sig lite gammal. Man orkar inte med. Hon vill göra massa roliga saker. Jag känns som jag är 93. Och du är 16. Men egentligen är det ju inte så. Man får inte ta det så ordagrant. Och om man kan bortse från det så tycker jag det är en ganska bra. En av de bättre på den här skivan. Fast det är lätt att dra parallellen med Steven Cornell som låtskrivare. Ja, det gjorde att det här blev lite kontaminerat kan man ju säga. Det kan man ju lugnt säga. Innan det så tänkte inte jag på det överhuvudtaget. Nej, inte jag heller. Det var så här, hopp. Det var så här. Ja, är det någon som har sagt Men vi något kanske om måste det? förtydliga det för att tittarna kanske inte förstår det med Steven Cornell. Kan inte du förklara, Marco? Vad han har gjort? Ja, han har haft dumma tankar Han har gjort. om små barn och sen behöver vi inte gå in mer på det. Nej, men då förstår de. Ja. Ja. Han fick sitta inne för det. Ja. Ja, han har suttit inne och sen kom han ut och vädrade sig lite. Jag har för mig att han åkte in igen sen. Ja. Ja. Det verkar ju obotligt det där. Du, vad heter det? Nu ska vi se. Daniel, Ja. du har fått en fråga från Jenny. Ja. Vilket avsnitt i Mythbusters tog de hjälp av Metallica? Det vet inte jag. Är hon någon sån här expert på Mythbusters? Jag vet inte. Jag refererar till ett avsnitt jag såg för 10 år sedan. Det får du nog säga själv. Vad heter du nu igen? Jenny. Ja. Vad heter Jenny? Är det Jenny Skill? Det måste jag, det Ja, hade Jenny säkert... Skill. Jag kan tänka mig att det hade någonting med ljud att göra och volym. Jag skulle gissa att det har någonting med det att göra, men det är en gissning. Nej, Mythbusters var Jag måste jätteroligt. fråga, har hon lyssnat på Gene Simmons-podden innan här? För hon skulle ha det som en förrätt och sen var det huvudrätt och sen på söndag var det Jesus. efterrätt med Niklas Olsson då. Ja, men hon kom in sent i sändningen. Hon var försenad här. Ja, ibland kan det bli så. Ja. Som Bernt. Ja, som Bernt. Fint folk kommer sent. Nej, folk kommer sent. Hon frågar faktiskt inte Daniel om det var... Hon frågar om det var det avsnittet med nysningen
där Might Buster tog hjälp av Metallica. Hon frågade inte om du visste. Ja. Nej, Metallica var inte inblandade. Det de gjorde var att de tryckte upp röda ampuller i näsan på en kille, fyllde den och så fick han sniffa peppar och så la de papper. Jag ibland funderar på att göra det här med eleverna som inte har lärt sig hålla för. Så lägger man papper på golvet då, så röda ampuller i näsan och så nyser man sådär som Bernt gjorde så fint för ett tag sedan. Och så ser man hur långt prickarna räcker och då visar det sig att 8 meter bort så kunde man skjuta 1 meter ovanför marken. Så jag brukar alltid säga det där exemplet till mina elever när de nyser rakt ut. Du vet att du kan skjuta över hela klassrummet om du gör sådär. Försök hålla för. Då kan du säga att du kan nysa och den andra kan going blind tack vare dig. Going blind Om man får basiller. Ja, just det. Ja. Annars kan man inte referera till going blind när man pratar med barn. Nej. Ja, inte i det syftet. Fan också. Nu går vi vidare från snuskträsket här till Hotter than hell. Nu sjunger vi om fina saker här. Hotter than hell var ju titelspåret som jag tycker ska öppna skivan istället för Got to Choose. Jag tycker att vi vet ju alla att han tog inspiration från Freeze låt All Right Now och det kan man ju höra mellanåt. Men jag tycker inte det är tillräckligt likt för att det ska kännas som en kopia. Utan det känns som man använder den som inspiration och skapar en Kiss-låt utifrån den. Jag tycker den är jättebra. Jag gillar speciellt det här riffet mot slutet, även om det är enkelt. Man måste ju alltid säga det, även om det är enkelt när man är uppfödd på 80-talet när Yngwie Malmsteen var kungen. Men enkelt är ju ofta bra. Ja. Det här riffet mot slutet med ett grymt Ace Frehley solo som en liksom fond till den här avslutningen är ju så himla härligt. Och sen tycker jag ju, men texten är ju ganska, många av texterna på skivan är ju det här att du försöker träffa honom men det finns ett hinder. Här är det, han träffar honom, det visar sig att hon är gift. Man fick ju googla gjorde man inte om man slå upp wedding band, vad är det? Ja, det visar sig att det är ju ringen då liksom som hon har på sig då, så det är ju lite jobbigt. Det är ju samma i Got to Choose, där är det ju hans tjej träffar någon annan och de säger du måste välja vem du ska vara med. Så på skivan är det flera låtar som handlar om det här, alltså när man träffar en tjej och inte är säker på att man kommer få henne. Men den här låten är ju perfection och jag tycker att den funkar bra live också. Men den är ju väldigt enkel låt egentligen. Ja, men det är ju Heavens on Fire är enkel. Lick Up är enkel. Tears of Falling. Det är ju ingenting som gör en låt dålig. Det är ju missuppfattning. Lugn då. Jag har inte sagt att det var något farligt. Nej, vad är det du försöker säga då? Jag sa bara att det var en enkel. Men, du sa men, den är ju enkel. Nej, jag fick ju säga men för att du började försvara dig med sköldar och svärd och allt men, möjligt. Ja, den är bra i alla fall. Den är enkel och så fick jag inte säga att den är bra. Ja, okay. Är du nöjd nu? Nu är jag väldigt nöjd. Ja. Det behöver inte vara så komplicerat alltid. Nej. Jag kan ju hoppa in här och säga att jag har precis samma vision som Daniel. För att som sagt, när den här kom, jag var 14. Jag hade inte fyllt 14, jag var fortfarande 13. Och jag lyssnade in den här och jag menar, han raggade på en brud på en fest. Och så visade han bröllopsbandet. Vad fan är bröllopsband? Så att, och då fick jag gå och slå upp i uppslagsboken hemma. Jag gjorde det du med. Ja, för jag tänkte, vad fan? Va? Vad är det han raggar på? Ja, det är en brud. Ja, men vems brud? Ja. Och liksom, hur kan han göra det? Jag menar, det måste vara tydligt. Liksom, brud är ju brudklädd. Du kan inte gå och ragga på en brudklädd person. Det kan man väl göra. Det är väl ingenting som säger... Blir du kär eller tycker att det är hotter than hell? Marco, vad säger du? Marco, du ska gå och ragga på en brudklädd kvinna. Nu säger jag det kan ju hända. Nu alla ni där ute, bjud inte Marco på något bröllop, kan jag säga. Jag har inte sagt att jag ska... Du sa just det. Man kan göra det. Fan, jag får inte säga någonting här nu. Men... får jag sticka in en sak med den här? Ja, du får säga vad du tycker också. Jag älskar ju den här låten också, men jag tycker de har kört den för lite live alltså. Nej, varenda soundcheck. Ja, soundchecken, men... Är man fan så går man på allt. Är du ett äkta fan du? Du är ett äkta fan, Marco. Ja, det är jag. Du är ett riktigt fan. Ja, vad bra. Jag var ett vanligt fan. Nej.
Vänta här nu. Ja. Varken Marco eller jag är riktiga Nej, det är ju Kiss-fans. den där... Det har andra personer redan Nej. konstaterat. Nej, Ja, precis. nu tar Jo vi det men, lugnt. jo, men jag tycker den här låten är så pass bra så den borde liksom vara en standardlåt i livesättet egentligen. Ja, jag håller med faktiskt. Men, Jag tycker kan att- det vara att de tycker att den är lite väl långsam? Man kan ju hotta upp den lite. Hotta. Ja, Menar du att den ska gå som den gick på i Rio, eller var det inte där de spelade den här låten? Det är någonstans. På Revenge-turnén spelar de ju den och då var den lite Ja. snabbare. Var det inte på Creatures-turnén också de spelade den här låten? Då gick det väldigt fort. Eller? Det Jo, kommer jag men, inte jo ihåg. men Marco, Ja. om man kan köra Say Yeah från 2009 och framåt. Ja, men liksom. den ska vi inte prata. Nu pratar vi om Hotter Nej. than Hell. Säg yeah kan man byta ut Don't mot mention vad the som helst. war. Don't Du mention kan the plocka war. in vilken låt du vill istället för säg. Jo, men det finns ju låtar som skulle dra ner sätt, eller det finns ju låtar de spelar som drar ner sättet redan Ja. nu. Ja. Men, Men alltså, säg yeah är en stämningsförstörare bara. jo, men om vi säger som på End of the Road när de kör liksom Tears Falling, då hade de lika bra kunnat köra Harder than Hell istället. Ja, för min del hade de kunnat göra det. Ja, för det var inte kul. Den var inte rolig. Nej. Men vi är överens om att alla gillar Harder den här. Ja, jag Ja, gillar ja, det. absolut. Ja, det är skönt. Såg Vad ni, trevligt. såg ni det här klippet jag la upp på första för reklam för den här podden, så tog jag när Paul Stanley står där och flexar och sjunger. Precis. Winterland va? Ja, Nej, soundchecken. Nej, Jaha. inte soundcheck. Jag Nej, såg den någon andra. Winterland. Okej. Ja, Ja. Winterland. Ja. Och han står där och håller på med gitarren och fan vad han posar. Och så men- börjar jag men- titta så här, fan vad han posar hela tiden. Ja, det är Han helt sjunger och rätt. så står han lite så. Och så. Men varför valde du färgversionen Därför har han gjort den själv. Vilken färgversion? på filmen? Den är ju svartvit original. Det var ju Ja. färg på den. Nej, det Han var har ju- inte färg på den. Nej, det var inte färg på den. Det var bara Men en liten effekt som gör Men att du den har ser gjort dammig färg ut. på den en gång. Ja, jag har gjort färg på den. Det har jag gjort. Nej, var men jag poppis. tycker det som är så häftigt med den här Winterland 75, det är det att de är så jävla posiga där hela tiden och alla gör sina rörelser och de håller på och sånt här. Och är otroligt häftigt att se. Det är väl det vi tycker är så. Nu kommer vi till en slagdänga. Ja! Och, jag kan göra mig kort här, för den är 2:16. Ja, den är Let snabb. me go rock'n'roll. Och det är en låt som de kör så jävla länge så att jag hinner tröttna på det. De kör ju live-versionen som håller på i 5 timmar ungefär. Mm. Och Och, den det är en den här rock'n'roll-låt. den dök ju redan upp på klubbturnén 73 som Baby Let Me Go. Ja, så det är ju en bra låt, men jag är inte så här jätteförtjust i den längre. Är det för att jag har sett den för mycket efter när Kiss återförenade så tog den upp den hela tiden. Och, Reunion-turnén körde de ju hårt med den där, kommer jag ihåg, Ja. tidigt i setlistan. ja, då var det ju bra. Mm. Men sen när Okej, då var det bra. Ja, men då hade man inte det var ju med smink och det originalgubbarna igen. Då gick det bra, men den var jävligt bra på Globen, kommer jag ihåg, 96. Då var det Ja. riktigt. Och då var det riktigt. Sen redan till stadion så var det lite så Ja, jag tyckte att den funkar på stadion. Jag minns jag blev lite förvånad att folk ja, men gick du så var ju igång inte på den. du var ju inte på Globen. Nej, Nej, jag var på just det. stadion, men Ja. det är ju för sig, stadion var ju så hett. Du var väl en bit bak antar jag, satt på någon stol kanske. Men jag var ju där mitt i smeten. Ja, första då var dagen det- var jag tvungen, så jag var där med min fru som var gravid då. Ja. Hon kunde väl ha suttit där själv, sen hade jag gått längst fram om det hade varit riktigt fan. Då hade det blivit Men du- krigsförhandling. Ja, nej, men alltså jag minns att jag tyckte att det blev bra drag på den. Jag tror att det var låt nummer 3 eller någonting. Den var tidigt i setlistan. Och jag tänkte, vad i heljodas? För jag tyckte alltid det var en sån obskyr låt själv. Det var aldrig någon låt som jag hade gillat. Och den här versionen på skivan är ju så himla kort. Den hinner liksom bara börja och så Ja. är den slut. Alltså den är ju en Det går minut fort som kortare. attan. Ja, jag tror den är 2:15 eller något sånt där. Nej, 2:16. En sekund. Oj, ja det var ju helt fel. Ja. Nej men då... Ja. Men det fina med den här låten, det är ju att det är den enda singeln som kom ut ifrån Hot Ja, Fuzz det är Plattan. det. Det har du Ja, rätt i. Det är enda singeln. ja. Och så är den, Det är konstigt precis som val. du säger Daniel, 2:16. Jag Ja. menar, det Gjorde är de dumt inte en att den singelversion på den då, som är 2 minuter bara? fanns. Ja, det var dumt. Du har redan fått Ja, men höra just- mina dåliga vitsar i butiken, Bernt, idag, så att jag ska vara snäll men mot du, dig.
det var väl den som var 1,58, var det inte det? Ja, det kanske det var det. Ja, Men ja, det här är ju Gene Simmons och Paul Stanley som har gjort ja. Collab och jobbat ihop där och skrivit och haft. Tror du de har jobbat ihop eller har de gjort 2 olika bitar och satt ihop Frankenstein ihop? Det brukar ju ofta vara så tycker jag. Men var det Ja, det Dynasty? kanske det är. Det kanske kan det vara är. så. Ja, ja. Var det på Dynasty-turnén de körde den här sista gången, va? Sen körde de väl inte den förrän... Nej, aldrig med Och vi 80-talet. ropar på bootleg-experten Johan Wallin. Ja, När men- körde de sista gången den här? Ja, Då får han sista- jobba lite. Ja, nej, men det kan nog stämma Roger, för att de körde den alldeles osminkat. Nej. De Nej. spelar aldrig den Nej, osminkat. då kan man inte spela rock'n'roll boogie-låten. Så det går ju inte. Det var De ju heavy körde metal. inte den på Revenge-turnén någonting. Nej. Nej. De Då var de kan ju ha hårda kört, skäggstor. jag tror att de körde den 93 på den där jag Foundations tänkte- Forum. Precis. Det vi pratade om tidigare. Going Blind. Ah. Jag tror att de körde den där. Men don't quote me on it. Ja, Men vi jag tror att det frågar fanns. Johan Wallin. Johan Ja, Wallin eller så checkar googlar upp du. det. Så ser du. Nej, Johan Wallin är duktig. Ja, han kan sköta det. Ja. Men vad gav Roger för betyg till Let Me Go då? Va? Vad fan? Nej. Det betygsätter ingenting. Nej, men Nej. vad tycker känslan för Let Me Go? Nej, men Tummen. alltså, den som är på plattan, det är som jag håller med, den är alldeles för kort. Jag tycker den är rätt så bra faktiskt, att den är så kort som den är. Den är perfekt längd egentligen. För den blir inte uttjatad. Ja, men jag tycker att den känns inte riktigt färdig. Det finns bra delar i den. Men den känns inte som en hel låt. Så att jag tycker den är okej. Men det är ju På ingen av de Alive är bättre. den riktigt bra tycker Ja, den är jag. bättre på Alive. Ja. Där gillar jag den. Vi gillar nog alla låtar bättre på Alive. Ja, jag tänkte precis säga det. Det är väl lite- Live är ju något helt annat. Ja, ja. det är Nästa sant. år, då är det Alive. Då är Men, det... Ja, där är det ju skivbolaget faktiskt. tyckte Det är den en här- jubileum. Skivbolag, Casablanca tyckte ju den här låten var ju så bra så att det blev en singel. Sen Märkligt. finns det en intressant grej i det här. Jag har ju redan antytt att jag kanske inte var superbra på engelska under den här tiden. Så jag fattade ju inte att Baby var någonting som man kallade sin käresta för. Så att om man tar hela den här texten Jaha. Jaha. så handlar den ju inte om en baby. utan den, Vad fick du? Men hur fick du? Vad var handlingen för dig? Om de gick runt med en bebis. Släpp iväg med bebis. Jag måste få gå och rocka. Och så ligger de och lipa där hemma. Men jag Ja. måste få gå och rocka. Nej, nu måste jag stanna hemma och passa dig. Var det så det var? Ja. Ja, men alltså den börjar med Baby gets tired, everybody knows. Ja, självklart. Ja. Det är klart att bebisar blir trötta. Du sa Tide, Och inte Tire. tired. Tired, okej. Tired. Ja, ja, Tired. okej, okej. Inte turd. Det är någonting Men- helt annat. Ja, det är sånt som kommer ur bebisen Ja. ibland. Ja. Nej, men så att hela den här var... Jag tänkte, vad fan handlar den om? Det var så ologiskt. Och liksom, så kommer det här i andra versen. I never knew I needed a baby like you. What the fuck? I never knew I needed you like I do. Alltså det är fel på hela jävla låten. Om man ser den ur det perspektivet. Ja, ja. Men Bert, vad låg på B-sidan på singeln? Ja, vad tror du? Rock'n'Roll Hotter Night. Hell? Nej, Hotter than Rock'n'Roll Hell. Night som det alltid har gjort. Nej, men den har ju inte släppts då. Ja, ju. det vet jag, men de släpper ju alltid den på B-sidan. Men, Live-versionen. men lägger de Let Me Go Rock'n'Roll på A-sidan och Hotter than Hell på B-sidan? Jättemärkligt. Ja, det är Ja, men det var dåligt. då... fel. Det var väl då de började vända på skivan. Ja. Nej, Jo. det var fel album. Johan Wallin säger att de spelar den 11 september 93 i Burbank. Ja, men det var ju det vi sa. Ja. Det var ju Ja. då. Det var Det är vi sa. Foundation. Ja, det är Foundations Forum Tack, 93 Johan. på den här. Johan Så är då hade duktig vi, på då det här. hade vi ju rätt där. Ja. Ja, men jag ville veta när de spelar den sista gången. Ja, men det kommer, Ja, det kommer. Du tänker sen efter återföreningen? Det är ett stort Nej, arkiv. innan avsminkningen. Ja, Innan, ja, ja. det vet jag inte. Då går vi på nästa låt. Är vi klara med Let Me Go? Är det någon annan som tycker något på nätet på Let Me Go där? Då? Fast det är nu det blir... Det är nu, Ja. det är nu, Tyst nu, Thomas, Bernt. Thomas Munter. En låt jag tröttnar på anledning de har kört den för att Gene ska stå och jucka. Han står ju och juckar mitt i den låten ju. Ja, det Ja, gör just han. Det är juckis där.
Ja, men det är ju som Den är inte bra. Thomas Munther, Inte du och jag bra Thomas Munther och jag ska ta en öl ihop. Vi har väldigt mycket gemensamma tankar. Det kommer Vadå, gå att ni ska väldigt stå och bra. jucka eller vadå? Nej, vi ska ta en öl ihop. Vi ska inte stå och jucka här. Vad har du för baktankar? Jucka i takt och så Vad fan är det här för något? gör en promo till Let Me Know-podden. Det blir bra. Ja, nej, Men- Thomas Munther har väldigt bra sätt att se på saker. Vi har ju pratat om det här med hur man bygger ett album. Ja. Det vill säga att första låten ska det vara ös på, sista Ja. låten ska det vara ös på. Och sen ska ju då, vad blir det? B-sidan. A5 hänga ihop med B1. Ja. Och då undrar jag så här, för eftersom Let Me Go Rock'n'Roll är ju sista låten Ja, på då A-sidan. kommer All the way. Ja. Ja, Ja. hur känns det? Inte bra. Hur känns det? Varför känns inte det bra då? Seg och långsam. Jo, med tanke på att de räknar in låten i början så tror man att det ska vara värsta dragen. Så bara... En sån här Gene Simmons-blåsning som han gjorde på solalbumet. så bara... För mig är det här det kanske är det svagaste kortet på skivan. Även om det inte är någon katastrof som på många andra skivor. Men den är lethargic som man säger på engelska. Seg tycker jag den är. Det händer inte så mycket. Tyvärr. Och då tycker jag det är intressant att de valde den som första spår på andra sidan. När man vill kicka igång grejen igen. Den kanske hade varit bättre om den hade legat någon annanstans. Men som första spår på andra sidan skulle det ha något som liksom får igång farten. Parasite eller någonting som liksom får upp farten på när du har vänt på skivan vill du ha en energikick. Ja, men den Så kommer som låt nummer 2 på B-sidan. Ja, Watching det You kanske sen. Jo, men det som är lite Byt intressant plats med på den här låten är ju att Kiss själva anser att det är en deep cut det här liksom. De kör ju den här emellanåt på cruiserna. De har ju kört den på var det Rock the Nation-turnén 2004. Möjligt. Där spelar de mycket konstiga Ja, då hade de live-dräkterna, just det. Ja. Det var Ja, där. de bytte ju en låt varje kväll därför att de skulle släppa ut de här skivorna så alla skulle köpa alla skivor Rock the- från alla ja. konserter. Gene såg bra ut på den turnén. Jäklar mig. Ja. Men de själva tycker att det är en deep cut. Ja, men det är det väl då. Det tycker jag. Ja. Ja, men fråga någon som inte är fan. Det är ju ingen som vet vad det här är för låt. Inte en Jöns som vet vad det här är för någonting. Och med rätta, det är ju inget starkt kort. Jaha, men nu har vi hört neggiga Daniel. Så... Ja, Ja, jag har tagit över din roll lite grann, Marco. Har du Nej, tänkt på det? Jag tycker faktiskt den är helt okej faktiskt. Ja, det Ja, är helt den okej, här. men nej, men jag säger det är ju inget av de starkare spåren på för mig är det svagaste spåret utan att det är liksom dåligt. Det är inte dåligt, det är inte Murder in High Heels och sånt. Ja, fast Men Nej, inte så långt. Det är ju ingen energi, det är ju inget drag. Den är ungefär så här, normal. Den är inte så, Nej. den är inte så, den är där. Den går att lyssna på. Den går att lyssna på. Men det är inte den sämsta på plattan Nej, tycker men inte jag i varje det får fall. vi höra sen. Vilken Ja, det tar vi på sammanslagningen här Ja, sen. ja. Men vad tyckte Bernt om All the way? Han gillar ju när det ska gå Nothing to lose och allt det här och All the way. Och... Backdoor Ja. Man. Nej, men den har ju lite såna här grejer som... Har du hört fel på texten nu igen? Det är någon bebis som inte kan sova. Ja. Nej, men just det finns en av verserna så går ungefär You just keep talking louder, Ja, just complain det. to your mother and father. One of these days you push me all the way. Ja, det är Vad intressant. fan är all the way här? Men Berntes har något intressant. För jag Hela tänkte också, vägen. det känns ju som att du håller på att driva mig så att jag vill mörda dig. Så tänker jag. Ja. Du pushar mig så att till slut kommer jag fan att Alltså, hugga säg dig. textraden igen får vi höra här, Bernt. Om du läser den igen. You just keep talking louder, Surra som fan. complain to your mother Klaga. and father. One of these days Till slut you'll push kom me du att få all ett the blad. way. Ja, rakt men in då i är, magen. då är det någonting som... Ja, det är Han är less. Han har tröttnat. Det Ja. känns som att riktigt less också. Ja. Ja, jag håller med Daniel, det låter som kniven åker fram snart. Nej, det är ingen kniv. Jo, du vet, det här är, Han gör det bara här en är liten true hurr. crime. En liten Nej. hurr som man gjorde på 70-talet. Så här. Man fick Och smaka sen- på repet eller något sånt här. Och, Ja. Och sen är grejen att den här upprepas. Och så där är ju, vet du, ja, det låter ju den bra. upprepas. Ja, det upprepas i slutet. Jag tror det är 4 eller 5 gånger efter Ja, varandra. han För det är inte blir- mycket annat. Är det den som ska tryckas på en Han- t-shirt där?
nästa gång på ryggen. Så har en Push stor me all the kniv way. också som en bild där då, under quote. Push me all the way, ja. Ja. Ja, det är lite Rambo- ändå. Rambo-kniv. Vad tyckte du om låten annars, förutom textraderna där? Vem tyckte? Alltså jag? Ja. Ja. Det är dig vi pratar. Bernt inte var med sånt här. Nej, men jag tycker den här är ganska skön. Och just den här fake igångsättningen. För man tänker ju det när man hör det här första Ja, gången. När de precis. Och sen bara... Va? Det är lite så. Ja. Men Nej. fortfarande så jag tycker liksom plattan som en helhet. Och nu är jag ju liksom tillbaka till mitt 13-åriga jag som inte Ja. kan engelska så bra. Att jag tycker liksom att alla låtarna i sig är jävligt bra. Jag vet att inte ni delar min uppfattning om det här. Men de här texterna liksom som är liksom... Ja, men vi ihåg ska hur inte... jag undrade. Ditt sätt att förstå texter har ju alltid varit lite annorlunda. Så att det, så att Ja, det är bra. Annorlunda är bra. Annorlunda är bra. Vad tyckte Roger om All the way? Jo, men jag gillar den där. Ja, du gillade den. Ja, Var det ingenting mer att lägga till på den? Nej, det är inte den sämsta låten på plattan i varje fall. Ja, vi ska Och det vara- är ingen som säger någonting på nätet om All the way? Nej, men däremot så var sista gången de spelade Let Me Go Rock'n'Roll var i Toledo 16 december 79. Sen körde de det en gång 93 och sen från 96 och framåt. Jag Ja, tittar men då på hade det. du helt rätt där då, Roger. Du sa Ja. att de kör en Dynasty-turné. Bra. Ja. Men då går vi på nästa då, Watching You. Mm. Mycket tungt riff och riktigt bra låt. Och det är bland det häftigaste när man ser Gene från Winterland. När han sjunger den där. Det är grymt och han den är tittar bra. in i kameran och, så, och stirrar. Och Han säger. mycket bra låt det där. Och den bästa versionen på den där är nog på Alive 3-turnén har jag för mig. Ja, den är bra. Så då blir den ännu tyngre. Mm. Riktigt bra. Och det kan ju också vara en orsak att man inte har hört den på ett bra tag och så kommer den tillbaka där. Ja, nej, den hade varit borta länge. Ja, och samma var ju sen när de hade återförenats. När det här, oj, det var så himla fint. Ja. Mycket bra låt. Jag gillar den väldigt mycket. Ja, men jag skulle vilja säga att den riffet är ju jätteroligt i den här låten. Bam, barali. Och lite grann som Parasite så är det flera riff som är roliga på gitarr. Men det bästa med den här låten tycker jag att texten är ju supermörk och otäck. För mig är det här den kanske läskigaste Kiss-texten i hela deras katalog. De har verkligen lyckats träffa mitt i prick. Och Gene sjunger den ju jättebra. Så att det här är ju en kanonlåt förstås. Ja, för Jag gillar Kiss den har, ju, skarpt. Kiss har ju inga läskiga texter annars egentligen. Nej. Överhuvudtaget. Ja, nej. Nej, Det finns ju det- stråk av den, men det här för mig är den läskigaste Kiss-texten. Och det här limping as you do, vad är det som händer? Någon som går och haltar där någonstans och någon som står och glo och tittar. Jag tycker det är så bra text i den här låten. Oj, vad jag gillar den. Ja, det är bra grejer. Och Fast Bernt? Eller Ja. Roger, vi tar Ja. Roger innan Bernt Ja. ska komma med sin konstiga tolkning här sen. jag gillar ju versionen som är på Kiss-demon från mars 73 bättre än den som är med på Hotter than Hell. Ja, Jaha. det är många som säger det. Vad är det som är bättre på den där egentligen? Då? Det är massa spelfel och det som gör att det blir jätte... Det är tungt alltså. Det är någonting med Watching You på den inspelningen som jag gillar. Jag tycker den blir lite flat här. Den låter jäkligt tungt här, men jämför man med demon så är det två skilda grejer liksom. Men på live-skivan då? Ja, där är det klockren. Oj. Det är ju alla låtar på Oj. live. Så att det Kommer är du väl ihåg när man hörde den på live? Oj, Ja. han måste vara livsfarlig på scen här nu när han står där. Men om de som tittar eller lyssnar, har ni inte lyssnat på den på demon, gör det från 73, mars 73 så ska ni... Finns den ute någonstans? Ja, det måste finnas. Ja, Den ja, ligger ja, absolut. överallt. Absolut. Japp, Bernt, Ja, men nej, men inte så. Jag inte. har du tolkat Tack. någonting? Jo, jag tycker att den är jävligt tuff, helt enkelt. Det är mina minnen ifrån när jag lyssnade på den här första gången. Jävligt tuff. Sen senare så finns det ju en grej, och jag tror att Simmons själv har sagt det här, att det finns en
grejer han har snott ifrån, ni kommer ju ihåg Mountain, bandet Mountain. Han spelade ju Mountain-låt. Han pratade om dem. Ja. Och det finns en låt som heter Mississippi Queen. Den kan ni ju roa er och leta fram. Ja, men så får ni se om ni känner igen något. Den har Kiss kört en del på såna här små trudelutter på vissa konserter de kört den. Ja, men då var vi... Och sen, ja, okej. Ja, och sen det som jag... Och det är också sån här numera konstruktion. Och det är varför man inte lät den här låten. För att så sagt, ja, man drog in 5 låtar som en demo. 4 av dem landade på den första plattan. Och den här tänkte jag, ja, den tar vi sen. Ja, det är lite konstigt egentligen. Att det här, faktiskt. Att man det är lite svårt att förstå egentligen. Det kan man fundera på till en annan gång. Jo, men alltså om du kollar första demon, det är Deuce, Cold Instructor, Watching You och Black Diamond. Det är de som är på den demon. Och så dissar man Watching You. Den är ju nästan tyngst av alla låtarna. Ja, Antingen så tyckte de inte att den passade in på första skivan. Eller så vill de spara den kanske. Vi vet inte. Eller så är det som Bernt säger att de tyckte den var skitdålig så de vill inte ha med den. Ja, men första skivan är ju väldigt stark, hela skivan. Ja, det är väl... Är det en låt man sådär, men annars... Och då räknar inte jag Kissing Time då, för det kom ju till sen efteråt ut av olika skäl. Men den är ju väldigt stark och det är ju fortfarande en skiva där man spelar väldigt mycket låtar ifrån hela tiden. För den här låten, vi kan ju gå igenom sen på slutet hur många av låtarna han spelar live egentligen utav de här. Men det är väl det mesta egentligen på den här skivan också. Inte Going Blind, för det kommer ju senare sen då. Ja, du menar när skivan kom, vilka de spelar live? Men annars har de ju spelat alla låtarna, tror jag. Ja. Men vi var överens att det här är en tung grej. Ja, absolut. Säger våra tittare någonting eller de... Nej, ingenting. Har de lämnat oss? Sitter vi bara själva här nu? Ja, tydligen. Men vi ska ju ta dem i slutet, tittarna. Vi kör tittarna på. kommer på slutet. Men då tar vi Mainline. Då kan jag börja. Ja, varsågod. Sämsta låten på skivan. Nej. Jo. Du gillar ju Paul ju. Den sjungs ju av Peter. Ja, men det är ju en typisk Paul-dänga. Ja, det här är någon sån här poplåt så här. Nej, fy fan, vilket skräp alltså. Oj. Nej, men jag skulle säga att jag tycker att den är ganska bra. Precis som du säger, det är ju en poplåt. Men jag tyckte den är lite lätt svängig och lite skönlyssnad. Ingenting spektakulärt, men sen tycker jag också att jag tycker det är en styrka att vi får en Peter Criss lead vocal på den här. För att han är ju rolig på sång. Ingen av mina favoriter heller, som Roger säger. Men för mig är det långt ifrån svagaste kortet. Men en trevlig liten bit som är ganska skön att ha mot slutet på andra sidan. Jag tycker den höjer stämningen lite grann. Den är ju inte lika bra som Peter Criss solo-grejer på hans Out of Control. There's nothing better than you. Han som inte gillade den skivan. Ja, det är ert fel. Den där låten går ju bara runt. Den skulle man ha haft där. Ja. Men den här låten har ju historiskt en väldigt viktig funktion. Och det handlar ju om vem är det som sjunger på den här plattan? Alltså på den här plattan. Det är ju Gene och Paul. Och sen så säger då Peter Criss att jag vill ha något att sjunga. Annars slutar jag, säger han. Och då fick han Mainline. Och tralla på. Ja, han gör bra jobb på den, tycker jag. Det är inget fel på låten. Den passar ju in i det här dystra och hårda konceptet. Men vad är Mainline och vad pratar de om? En lina. En sån eller? Ja, jag syftade. Ja, det är huvudlinan som man... Sen finns det sidolinan. Jag vet faktiskt inte Mainline. Alltså är det sexuellt nu igen? Alltså, Mainline, det är liksom vanliga ingången eller? Nej men herregud, varför tror ni alltid... Nej, men jag såg att Bernt tänkte det, så är det lika bra jag säger. Ja, men Bernt ska du inte fråga. Bernt, ska vi tittar här om vi får något svar här. Mainline. Är det någon av våra lyssnare som vet vad det är för någonting?
Ja, vi får okej. se. Den har, nu kom det ju fram grejer här. Den har flera olika inrogg. Man kan säga en lina. Huvudlinan när man tar droger. Sen är det för järnväg. Ja, det är huvudleden. Han är ute och åker tåg. Ja, det är det I handlar det om. vanligaste så är det den vanligaste standardinställningen. Belief and method. Standard, hur man väljer standard mainline. Ja, men jag tänker det är missionären det handlar om alltså. Varför tror du att det ska vara det? Ja, men det är ju Kiss. Jaha, Jag du tänker att det är så. missionären. Ja. Ge det en gång till. Vi kör missionären. En gång till. Ja, det är ju tur att vi inte sjunger missionär. Fan, nej, Det har kommit lite punkter om mainline här. Ja, låt. Steinar Jörgensen Ja. har alltid älskat mainline. Ja, ser du. Ja, Ja, och sen Thomas Munter, nej Roger, så skön låt så han dissar min. Ja, det är ju också Jag sa ju att Munter är en Får lite väldigt mothugg. trevlig person. Och- Jag har träffat honom flera gånger. Det Mycket hör man ju på trevlig. namnet. Det hörs Och, på namnet. och Jenny hälsar att hon är fortfarande med bara för att hon inte skriver. Hon sitter bara och njuter av oss alla att vi pratar och har våra åsikter. Ja, och njut av er fredagkväll allihopa Nu, där hemma måste jag säga, tycker nu jag. har ju Jenny lyssnat alldeles för mycket på Kiss när det kommer ordet njuter här. Tittar hade räckt. Jag tittar. Ja, men hon har hört alla våra referenser och hamnat in i fel. Se vad du hittar på, Bernt här. Ja, Varsågod och Jo, men titta. det finns någonting väldigt, väldigt intressant som hon är inne på och som du var inne på, Marco. För väldigt länge sedan, i början på 80-talet, så var jag del av någonting som heter Heavy Metal Heaven. Och Anders Tengdekeke sa vi fjorden. Ja, det där har du sagt 100 Vi gånger. hade vi hade nattsändningar där vi då spelade musik, vi pratade om sånt som roade oss inom hårdrock. Och jag skulle kunna säga att de här livesändningarna som vi har gjort, både den här och den förra, påminner väldigt mycket om de här nattsändningarna. Fördelen är att de inte börjar klockan 12, för då är man ju dös med jävla Nej, sill. precis. Ja. Utan vi har alltså börjat klockan 8 och sen håller vi på tills... Till, är tills färdiga. till vi tappar stinget. Ja. Men vad är det som är lika tycker du? Jag förstår inte. Att vi pratar skit. Just det. Nej, var men Bernt, nattsändningarna vad gick är det ut som på. är lika? Ja. Ja, men nattsändningarna var helt enkelt, vi spelade musik, vilket vi inte gör, och sen hade vi samtal. Vi hade samtal om olika artister och ibland så hade vi så kallade telefonare, sådana som ringde in Aha. och ville saker. Ja. Nu har vi ju inte släppt in telefonare. Nej, utan de vi har ju kommer, tagit dem via de kommer. Vi har tagit dem via chatten i YouTube. Mm. Och så att jag tycker att det här är... Du blir lite nostalgisk sådär. här. Ja. Ja, Han är lite tårögd här nu. Han är Men- lite tårögd. Men vad tyckte men Bernt pixling. om mainline? Men han tyckte ju vad om den. fint att ni frågade mig. Den är jättegod. Jag tycker den är så här Okej. mysig. Jag vet inte vad mainline betyder. Jag vet bara att det handlar om sex. Att Roger Allt hatar handlar om den. sex. Ja. Ja, Ja, det sjunger de inte. Ja, Roger, du tycker inte om enkla, Nej. simpla trudelutter. Ja, det Och verkar ändå det älskar är- du Pauls andra simpla trudelutter. Det här är ju en Paul-stänkare. Det här är en av de sämsta låtar Paul har gjort. Det vet jag inte. Han har gjort mycket sämre. Bang Bang You och det finns... Nej, för fan, jag älskar Bang Bang You. Roger. Oj, vad du föll där. Oj. Jesus. Ja, Nej, ska vi gå på nästa här nu innan ni Ja, börjar men kritisera? vad tyckte du om mainline då, Marco? Du sa ingenting. Har inte jag sagt någonting? Nej. du Säg har lite inte- mer. Jag tycker den är bra. Okej. Den är bra. Det är inget fel på den. Det är en glad liten trudelutt. Jag tycker det är härligt att Peter Criss sjunger också. För att hans röst behövs på plattan. Tycker jag. Så att jag tycker den är bra. Och... Men ni tycker inte Ace var tillräckligt mogen för att sjunga Parasite då i alla fall? Nej. Nej, för Nej. att jag ska Okej. återkomma till någonting som... Jag kan säga det. Jag reflekterar Den är lite över perfekt som den är. vad Daniel sa där. Att Ace är lite slapp i sångstilen. Att han hade passat. Inte för att vara elak, men då måste du gilla nu när Ace är på turné nu då. Han är ju fruktansvärt slapp när han sjunger. Ja, men vissa låtar är ju mer passa honom. Jag vet inte. Men Rock Soldiers Go. Det är lite slappt. Ja. Rock so. Det funkar ju. Men
Parasite Lady. Här måste det vara lite... Ja, det måste vara det. Ja, då har jag Gene här. Hur hade det låtit om det varit Ace då? Parasite Lady. Han har ju faktiskt gjort en version på sin Origins Ja, 1 det har eller jag 2. gjort. Så om ni vill lyssna hur Är det det han lät. som sjunger på det? Ja, han sjunger på den. Så gå in och lyssna. Så får du ett John Five solo. Alltså först solo Ace Frehley och sen John Five, gitarristen i Mötley Crüe, du vet Marco. Ja. Och sen Stor Kiss-samlare också. ja, det är han. Ja. Så Okej, där kan man gå och lyssna på den. nu går vi på nästa låt. Coming Home. Och då kan jag börja och jag tycker det är en riktigt bra låt. Jag har alltid tyckt om den och den fick en helt annan dimension sen när det kom unplugged. Nu snodde du min också. Ja, men Ja, jag det tror var alla ingenting tänker att så. sno, det är min känsla. Ja, Att men det är samma för mig också. den låten växte ytterligare en dimension på den versionen. Och jag tycker den är bättre på unplugged än vad den är på skivan. Tycker jag. Ja, jag kan ju säga att jag var inte så förtjust i den här på Hotter than Hell. Jag kom ju in senare, jag kom in Alive, så jag köpte den som backkatalog. Jag lyssnade inte så mycket på Coming Home då. Men jag började gilla den när jag såg MTV Unplugged. Det var där den fastnade hos mig. Och en annan sak, bara så att ni vet, Johan Wallin, han håller med mig att Bang Bang You är bra, punkt slut, skriver han. Ja, det är fel, men man får ju tycka fel. Nej, men jag tänker Coming Home. Coming Home fick ju ett nytt liv med MTV Unplugged. Och då får man ju ge Revenge-eran man får ju ge dem en salut för att de väckte ju många låtar för oss som kom in lite senare. Parasite var en som jag upptäckte via att hört den live på Revenge-turnén. Coming Home via MTV Unplugged hade aldrig riktigt tänkt att det var någon låt. Den vi nämnde tidigare, Roger, vilken var det? Det var Going Blind via Most Wanted på MTV. Så att de framför dem på ett sätt som lät mycket bättre än vad de någonsin hade gjort på någon studieskiva. Det var ju bra låtar på studieskivan, men med tanke på de möjligheterna man hade på den tiden och så fick de inte fram hur bra låtarna var på skivorna. Men Coming Home är ju det perfekta exemplet på hur bra det kunde låta med Bruce och Eric. Och de valde ju faktiskt att öppna hela MTV-konserten med just den låten. Det var ju lite fascinerande. Och sen körde de också den som öppningslåt, eller det gjorde de egentligen före. Hela den här turnén som de körde inom USA Conventions-turnén där, då öppnade de ju alltid med Coming Home. Ja, men bra, de har ju aldrig använt den. Det var lite fascinerande att de fick för sig att här har vi ju låt på Hotter than Hell. Men det funkar ju. Ja, men den låten är ju perfekt unplugged egentligen. Jo, men den är ju jättebra. Sen tänker du själv när du kommer och så sitter Kiss-fansen där, de som fick vara på plats och ser det där och så kommer först Kiss där och spelar, så blir det Ace och Peter som kommer upp scenen och börjar alltihopa. Vi kommer hem här nu. Välkommen. Så att det är ju en jävla dubbelbebottnad och det är mycket fin grej. Det blev ju det, men egentligen körde de den som öppningslåt långt innan det blev bestämt att Peter och Ace skulle tillbaka. Ja, det kan man diskutera. Det kan vi diskutera en annan podd det där. De körde väl den på Kiss Cruise elektrisk också. På en Sail Away-konsert så körde de inte unplugged. De körde elektriskt istället på Sail Away. Och jag tror att den var med där. Säkert. Ja, men de har säkert kört en unplugged på båten också. Ja, unplugged, ja, men alltså med el... Med ström. Ja, med ström. Ja. Ja, Roger och Bernt, vad tyckte ni om den här Coming Home då? Ni hyllar den båda två, eller? Ja, det är som jag... Nej, men det var det jag sa. Ord. Nej, jag fastnade ju för 96 först egentligen. Ja, just det sa du. Det är bara du kvar, Bernt, vad du tyckte om Coming Home här. Ja, nej, men det är ju en snusklåt. Har ni inte fattat det? Låten handlar om en kille som är musiker ute på turné. Och allt han vill är att komma hem och ligga med sin tjej. Men vad är det för snuskigt med det? Det heter kärlek, Bernt. Ja. Kärlek är inte snuskigt, det är någonting fint, Bernt. Ja, det där, vad har du haft för uppväxt? Jag lyssnar för mycket på asshole. Ja, han har haft det är ju fint med kärlek, Bernt. Så att det är ju fint han längtar hem till flickvän och allt det. Ja, det är ju en positiv låt på alla bemärkelser.
Snusklåt. Det är en väldigt ja. fin Är han lite låt. frireligiös, låt. Bernt, kanske? Det kan vara det. Du ska inte Ja, jag börjar sukta. tro det. Ja, en aning. Ja. Jag Det kanske, vet du något kanske ska som du byta inte- Vänsterpartiet, eller vad var det nu du var? Till Kristdemokraterna tror jag blir nästa. Ja, då har du ju Det- sällskap utav Ebba och kan göra så här sen också då, tillsammans med henne. Ja, det Vet du vad, Daniel? Dynamic Jag duo. vet någonting som inte du vet. Säkert. Ja. Mm. Och jag kan inte berätta det här. Nej. För då blir det ju... Då är det ju inte hemligt längre att jag vet men inte du vet. Så att vi får... Oj, oj, oj. Ja, det spara får vi där ta till någon Det ett låter annan annat väldigt tillfälle. kryptiskt. Men, Ja, men det får vi ta. gillade du låten förutom Och- att den var och- snuskig? Vänta. Jaha. Och Daniel, jag har foton som bevisar det. Oj, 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 oj. Ja, Det men här låter ju sluta. väldigt Ja, spännande. nu är det någon politiker han ska hänga ut här nu. En stackars politiker. Det är inga bilder på när jag var och hälsade på Ebba. Nej, Nej, vilken tur att du inte fick de bilderna. Nej, ja, bra. Jävligt bra. Men, Ja. men vad tyckte du om låten annars om du tar bort snusket, Bernt? Det här är lite grann som i Galenskapen After Shade. De har en intervju som handlar om en slugg och slägga som kastar kula. Och denna som intervjuaren frågar om, ja men hur långt har du stött? Och du får inte svar på det. Men du ville ha svar på det så att jag ska vara mer generös än slugg och slägga. Och säga att jag tycker det här är en fin låt. Jag tycker att den är fantastisk i sin akustiska version, men den funkar även på Hotter than Hell. Och det är en låt som du liksom kan mysa lite till och sen så tar man nästa låt. Och slugg och slägga får man aldrig reda på hur långt han har stött. Nej, det var kryptisk du var här nu, Bernt. Hände det någonting här i samtalet här nu? Ja, då går vi vidare till Strange Ways. Vem vill börja med Det sista denna? låten, va? Det är sista låten och vi ska avsluta väldigt mörkt. Jag ska nu säga en topp 3-låt för mig, Strange Ways. Här är återigen en låt där musiken och texten är väldigt i samklang och de lyckas få fram en mörk sida av Kiss. Och sen har du också en av Peter Criss bästa vocals, tycker jag. Jag tycker den är jättebra här. Och sen kan du också krydda på med ett av Ace Frailes, kanske ett av mina favoritsolon med han också. Så att, och varje del i den här låten är som så genomtänkt. Allt från början till avslut. Jag gillar början där de kör och så kör han typ någon djungeltrum med Peter Criss. Det är mycket tom, pukor. Avslutet är genomtänkt. Allting är liksom i perfektion. Så att vilket sätt att avsluta på med den här mörka, grymma låten med Peter Criss på sång. Det här är ju en 5-1. Riktigt bra. Det är Ace som har skrivit den. Ja, det är som har gjort den. Och gett bort rösten till Peter. Och det kanske var lika bra. Jag kan nog säga som du säger. Jag tycker själv att det här är en utav Ace dolda skatter som hamnade som sista spår. För det är inte många som har upptäckt den där låten när de har spelat skivan. För att man orkar kanske inte lyssna färdigt Nej. och sånt här. Men för att det har kommit de här mainlines som Roger varit skrämd av och som hoppas han gick vidare då men tog nästa låt istället. Då. Men den här låten är ju Ace. Det är när han visar hur duktig han kan vara och gitarrsolo på den där, allting som du säger där, det hänger ju ihop och det passar så bra med Peter Criss spel, han spelar trummorna, hur han sjunger och alltihopa. Jag har sett den här låten live men inte med någon Kiss-gubbar. Jo, med Erik Singer bakom trummorna. När han spelade med bandet Glam Nation. Oj, sent 90-tal. Då. Ja, riktigt bra var det. Och, så att det var... Ja, jag tycker det är en bra låt. Det är synd jag att tror faktiskt det finns en inspelning med Erik Singer på sång. Ja, men han sjunger på Glam Nation. Ja, men det finns på någon... Nu är du eko på dig igen, Marco. Vad fan kommer det därifrån? Ja, det är andra gången. Du får inte vara trycka så mycket på knapparna. Men jag har inte tryckt på någonting. Nu har du gjort något tokigt. Nej, men, men i alla fall, det finns ju någon inspelning med Erik Singer på sång. Jag kommer inte ihåg vilken skiva det var som kom. Början på 2000 eller sent 90.
Kan det vara något av de här ESP Project? Kanske Jag någon tänkte som... precis säga Erik det. Singer. Ja. Det kanske var ESP som spelade, eller var det Glam Nation? Ja, Det var av något dem. utav bandet. Nej, men det finns en inspelad version med Erik Singer på sång som är ganska cool. Mm. Så att han gör den bra också, den versionen. Vad tycker ni, Det finns- Roger och Bernt? Ja, Det varsågod finns Bernt. en grej. Tack Roger, det var bussigt av dig. Ålder före rätt. Men jag undrar en grej. Om ni Eller har... Age Before Beauty, kan vara det också. Oh yes. Jo, det ska nämligen finnas en version med ett långt Peter Criss-trumsolo. Ja, just ja. Ja, nu snodde du min line också. Det ska, ja, det ska vara över 7 minuter långt. Och han spelade in den. Men snå nu inte Bernts kommentar. Nej, förlåt. Här. För han kan bli lite stött där annars. Så Ja. Bernt, fortsätter. Tänk på att jag är så fruktansvärt gammal så jag kanske blir ledsen i ögat. Och, Ja, det och verkar lägga så. mig. Så Nej, gammal nej, är du. sitt Nej, men där. varsågod Roger. Nej, Det är kör klart att du. Kör du. Jag Du kan öppnar säga, dörren. jag kan säga som så här, och sen kommer jag bjuda på resten. Att det handlar helt enkelt om att det finns ett trumsolo. Resten av gänget tyckte att om det är trumsolot. Aha. Och Peter sa att det är ett jättefint trumsolo. Ge fan jag rör det. Jag slutar annars. Du kan få fylla på lite Roger. Jag känner mig Nej. lite generös här. Nej, det var ungefär det jag skulle säga. De lät honom tro att det skulle vara med på skivan. Så han var ju skitförbannad sen när de hade klippt bort det. Hur länge då? Han blev ofta förbannad. Men hur länge var han förbannad när han upptäckte att han var bortklippt då? För alltid. Ja, men han sa att han skulle sluta. Och det Ja. sa han, det kan- Och det gjorde han ju inte, det vet vi. Fan. Det var ju hans standardfras, ja. Ja. Det verkar så. Nej, men det kan man ju säga att Peter Criss verkar ju inte ha varit jätterolig att jobba med. Nej. Han var lite kinkig bara. Lite. Ja, ibland kan vissa personer kan vara lite kinkiga ibland sånt här. Jag undrar vad som hade hänt om de kickade ut han direkt och tagit in någon annan. Ja, men då hade vi aldrig fått de här sköna trumsolor som Tror han du bara inte? kunde. Ett originalband som har direkt längre kanske. Bara han Nu- som kunde göra trumsolor. Nu får vi bassning att enligt Johan Wallin så är trumsolot den skröna som har överlevt. Kan det vara. Jaså? Men desto bättre. Det är ingen som vet Johan. egentligen. Johan Wallin. Det måste vara Gene Simmons och Paul Stanley som har kommit ut med det där. Allt för att få skänga ut Peter Criss. Men det här hörde jag alltså redan i typ början av 80-talet någon gång. Alltså. Det kan ju vara en skröna så tillvida att man ville understryka problematiken med band. Peter, att ha Peter Ja, Criss så i kan det ju bandet. vara. Man vill Så förstärka, var det ett sätt att förstärka. förstärka det och visa hans egocentrism och det fanns ju substans i det, för han var ju svår att jobba med och han ställde Hur såna här vet du det? ultimatum. Du har ju inte jobbat med honom. Nej, men jag har ju läst 200 Du kan ju inte Criss-böcker. säga vad andra säger att han är svår att jobba. Det är andras uppfattning. Du vet inte det. Men då är ju frågan... I så fall kan vi lägga ner hela podden direkt, för ingen av oss vet ju något. Är det skröna då att han har hotat med att sluta hela tiden också då? Det tror jag inte, för vet när man ser intervjuer och backstage med Peter Criss, lyssnar man på de här rehearsals eller när de rehearsals för såna här Dynasty-spelningar så hör man att han är ju inte riktigt Roger tog ju upp det där och jag fick ju klippa in det där han skriker det ena. Mina sig. ja. Nej, så att Ja. jag tror att han var svår att jobba med. Ja. Har vi någonting mer att säga om Strange Race där eller stänger vi låten? Det var Nej, ju så jag att- gillar den. Ja, Jag gillar den. Sen kan man ju säga att det där var ju, jag tror det var den låten som Megadeth skulle ha med på Kiss My Ass, om det kommer en tributskiva. Ja, just 94. det. Ja. Men problemet med Kiss My Ass var ju att det blev problem med skivbolag och hela den biten. Så fick jag aldrig med de här bra banden Nej. på skivan. Men sen släppte ju faktiskt Megadeth Strange Ways på någon annan. Själva. Ja, så det finns, om man vill höra en annan version, den är ju inte lika bra som Kiss-version, men
det kan vara kul med lite variation. Så gå och lyssna på Megadeth och Strange Ways. Var det där, det är också med Skid Rows, de gjorde ju också en cover. Var det också tänkt sådär på Come On and Love med? Nej, det var ju på deras B-Sides Ourselves. Ja. De släppte ju en skiva där de ville visa lite vilka de var. Och då fick de välja varsin låt i bandet som de... Jag tycker det var ganska roligt det. Och jag vet inte, kan det ha varit Sebastian Bach som valde Come On and Love? Ja, Me? vem skulle det ha annars ha Ja, varit i det bandet? finns fler Kiss-fans i det bandet. Ja. Kan ha varit någon annan, men Jo, de men körde ju det- Little Wing, tror jag. Det var lite olika. Ja, Så var ja. det. Mm. Men ska vi gå vidare och stänga Nej. nej, okej. Jag vill gå tillbaka till Coming Home. Det har inte jag tänkt på. Den är bara 2.37 lång alltså. Ja, det är Ja. kort. Det är kort. Hela Men det plattan räcker är väl? ju jättekort. Ja, Lång- hela plattan är ju 33 minuter och 12 sekunder. De hade bara 2 veckor på sig i Los Angeles. Ja, och Då blir 10 det inte låtar. Ja, Nej, men är den verkligen så jäkla kort? Kommer ja som 2 minuter? det är så korta låtar och ändå är den bättre än Hot in the Shade. Ja. Måste vi tänka på. Så att det, Ja, jo, som har jo, massvis nej. med låtar. Nej, men som ni säger där, alltså, det är en kort skiva, det är korta låtar, men en skiva ska inte vara så lång. Det har vi väl alla kommit fram till. Nej. CD-eran förstörde ju jättemånga skivor när man trodde att okej, nu kan vi helt släppa det här konceptet med att börja med en bra låt, ha en bra låt halvvägs och sluta Ja. med ungefär 10 låtar. Nej, nu trycker vi in hur mycket som helst. Ja. Och så slutar vi tänka på vilken ordning vi har dem i. Det har förstört så många det skivor. kan man ju Bland annat säga. Hard in the Shane. Men man märker ju det på de här Hell or High Water som vi gör. Ja. Att när det gick från albumformat till CD så kommer det ju låtar på de här skivorna som inte är roliga. Och vi håller ju på med vårt nästa projekt och det är Bruce Kulicks Audiodog. Och Mm. den är svår. Den är svår. Och, Marco har uttryckt att han tyckte den är jättesvår, ska jag säga till tittarna. ja, jättesvår. Ja. Fy fan vad svår den är. Du som brukar vara så positiv till allting. Ja, men den håller en låt och sen blir det ju bara, vad är det här för någonting? Och det Men fastnar- Roger tycker att han brukar vara positiv till allting. Ja, jag brukar vara Ja, positiv till han mesta. är jättepositiv. Ja, jag är positiv. Ja. Jag stöttar folk och är väldigt positiv. Jo, människor och kamrater är ju jättepositiva. Men Kiss-skivor tycker jag kanske inte. Jag håller med om att du är det här det jättepositiv. finska sättet. Vi är raka och tycker till. Vi Ja. svenskar är lite blyga och Ja, tycker fast- att det är lite farligt att tycka Ja, att men vi det- norrlänningar är lite mer finnar än vad de är där nere. lite. Men Marco, om du tycker Audiodog är jobbig, hur kommer det bli med White Tiger då? Ja, jag pratar inte om den. Den törs vi inte ens nämna än. Nej, nu går vi till... Hur mottogs den här skivan nu då? Låt mig få Ja. ta en liten sak angående längden här. Ja, De här 32 minuterna som det var en hyfsat normal längdsplatta på den här Ja. tiden. För att om man inte gjorde det här, då gjorde man dubbelalbum istället för att då kunna få in mycket. Man tänkte på det här med att det skulle vara bra dynamik och hela den biten. Det finns, för den som är lite nyfiken på dubbelalbum och sånt där och dubbelalbum-eran, så finns det en farbror som gick ut för bara några veckor sedan och sa att det är Billy Joels fel alltsammans att vi inte har något dubbelalbum. jaha. Allt är Billys Ja. fel. Ja. Ja, och då undrar man, va? Jo, det var nämligen som så här att innan CD-skivan kom, då fanns det bara LP-skivor. Och då kommer ni säga, nähä. Och så fort som man kände att man ville kunna ge någonting mer, då gick man ju till sitt skivbolag och sa att vi vill göra ett dubbelalbum, tackar. Och antingen så sa de far åt helvete eller så sa de, det är klart ni får. Något av dem. Men när Billy Joels plattor kom 1982 så kom de ju på precis det som Marco sa. Man kan ju trycka in lite mer här. Och då behöver vi inga dubbelalbum. Billy Joel, är det någon artist från Spanien eller? Eller Billy Joel. Ja, okej. Ja. Det beror på vem du vill ha. Vill du ha Billy Joel eller vill du ha Han Billy tänker Billy på Joel han. kanske. Han tänker på han i New York där, New York-barnet där. Och sen är det ju så med Billy var ju att han var den första som slutade göra nya låtar. Och sen var till Kiss inspirerade och slutade också göra nya låtar. Men problemet är när du trycker in så där mycket låtar på vinyl, då blir ju spår, alltså groparna blir så täta så ljudet blir så jäkla dåligt alltså. Mm. Och där har du ett exempel i
exempelvis den här lilla skivan som kom 1989 med 15 låtar. Precis. Den finns ju på LP. Ja. Och jag var ju tvungen att kolla upp det här. Jag trodde att den var utgiven i efterhand på ett dubbelalbum. Nej. Man har tryckt in 15 låtar på en singelplatta. För jag köpte den på vinyl när den kom alltså. Ja. Och Reagerade du på att den lät... ja, ju längre du kom in på skivan desto sämre vart det ljudet. Jaha. Ja. Jag köpte ju CD på den, men den lät ju dåligt på CD också om man ska vara ärlig. Ja. Nu är ni på fel album här. Ska Ja, vi gå just tillbaka här? Ja. Det är Hotter than Hell, inte Ja, Hot in the magister. Shade. Ja, det låter Nu går vi till... Nu har vi lyssnat på albumet och vi har kritiserat och hyllat och gett ros och allt möjligt här nu då. Ja, men vi kan inte gå vidare. Nej. Nu är det Thomas Munter. Men nu är han igång igen. Ja, jag håller med Daniel. Inte för många låtar. Seden dödade mycket. Vad tycker Bernt om det? Du har fått en rak fråga här, Bernt. Oj. Alltså den här frågan är svår att svara på för den måste svaras på i sitt perspektiv. Det finns en svensk artist som heter Peter Lemark. Goda lyssnare av den här podden har hört mig nämna Peter Lemark förut. Och hans resonemang var att han tyckte att det skulle vara LP-tänk oavsett vad. Och han slutade ge ut skivor. Han har ju fortfarande varit väldigt restriktiv med ny musik och nya plattor. Men Har du kvar komma till. Vem är det som dricker bärs? Marcus Jag försöker vara tyst här nu. Han ska dricka och njuta av ditt Jag ska utlänge. dricka Bang Bang You. Bang Bang You. Bang Bang Alltså You. så här. Om du dricker öl i podden, Marco, då får du bjuda alla. Ja, tänk om man kunde bara... Men, kan du berätta nu om CD-skivan där? Bli inte störd för minsta lilla grej. Så. Nej, men det är så här att om man... Det är som i skolan, det vet ju du då. Nej, Ja. Bernt, återgå till det du pratade om. Nu. Peter Lemark. Ja, i alla fall. Ja. Så att Peter, när hans sista platta som kom 2016 kom ut, så var han jättenoga med att den gavs ut som en LP-skiva. Så att den fanns både som strömmande och som CD. Det sa han, det kan ni skita i, för det är plattan, LP-skivan som vi snackar om. Och att den är byggd på det här sättet som vi pratade om förut, att första låten ska det vara drag på, sista låten på sidan 1 ska hänga ihop med första låten på sidan 2 och så vidare. Och helst ska ju sista låten på sida 2 hänga ihop med första låten på sidan 1. I alla fall. Och hans inspiration var ju David Bowies sista platta. Den listiga jäveln gav ut den samma dag som han dog. Ja, precis. Men den var gjord på exakt samma sätt. Och det är därifrån som Peter Lemark tog det. Så att, men då vill ju den här trevliga lyssnaren få svar. Vad tycker jag? Jo, jag har två tankar med det här. Det viktigaste är att om ett band har en vision av sin musik, då ska de få den möjligheten som ges. Och då var det på det här sättet att i slutet på 80-talet, då sket man i det här tänket som jag precis har pratat om, LP-tänket. Och då var det en CD-skiva och då tryckte man in så mycket man bara orkade. Och det var ju mer och mer och mer. Och de som är värst och som verkligen dödade CDn, det är ju Use Your Illusion-grabbarna 1 och 2. Den är 74 jävla minuter lång. Alltså och det är styck? 2 plattor. Ja, styck. Ja. Och det är 2 plattor. Och då bara tryckte de in så mycket som gick. Så att, ska vi snacka om att någon som dödade det? Ja, men då är det Guns N' Roses i så fall. 2 Alltså, plattor, du menar att 74 artisterna själva dödar det för att de tappar omdömet på sitt skrivande och släpper ut så mycket skit som möjligt för att skivbolagen pressar dem också att släppa ut så mycket skit som möjligt. Ja, men det är kul. Det där du sa där, Bernt, är väldigt intressant. Det där materialet som Guns N' Roses hade, det skulle nästan kunna bli 3 bra skivor. Ja. Men sen dog de ju i stort sett efter det där urladdningen. Ja. Men de här 2 CD-skivorna, de hade ju blivit en 4 LP-box om man tänker tillbaka i tiden. Hur man gjorde förr. Och hade den plattan kommit ut igen idag, då hade ju den kostat närmare 2000 spänn ledigt. Eftersom, och det här som är så sjukt, den som gått ifrån
att man hade LP-skivor som var hyfsat billiga att köpa. Och sen så kom CD-skivan 82 och då började, och det var ju ett ännu billigare sätt att göra musik på, men man höjde priset från, jag tror att en LP kostade 99 när den var som dyrast, när den liksom var aktiv. Och sen så kostar CD-skivan direkt 139, fast tillverkningskostnaden var ju i stort sett bara 0 och ingenting. Jag jobbade ju på en fabrik som tillverkar CD också. Ja. Jag började med vinylen och gick över till CD. Och då kostar en CD-skiva liksom 1,50 att tillverka. Liksom. Ja. Och idag, när vi tittar på LP-skivor, så får du ge ledigt 500 spänn. Om det är fel platta vid fel tillfälle. Men CD-skivan är snart nere på 5 spänn. Ja, du, ifall jag köper CD-skivor idag. Jag köpte en bunt utav en kille för någon vecka sedan. Ja. 10 spänn styck. Och det var liksom, det var Rainbow Rising och det var det är bra smått grejer. och gott. Nej, jag har också köpt CD-skivor faktiskt senaste året. Och det är för att jag har ju barn i tonårsåldern och jag brukar plocka telefonerna av dem. Men då kan de inte lyssna på musik längre. Så då har jag köpt några små CD-spelare till dem. Och så har jag börjat köpa CD-skivor från Tradera. Och då gör jag som du, Bernt. Alltså man hittar någon bra gäng med skivor och så köper man. För det är lite, och sen är det lite intressant. Det som jag tycker är roligast med barnen och när de lyssnar på musik. De skiter fullständigt när det är utgivet. Alltså de kan komma och lyssna på, det här är en bra låt. Ja, men när kommer den ut? Ja, inte vet jag. Så en låt som Heavens on Fire till exempel går ju hem. Rocky Soundtrack, alla mina gamla favoriter. Det kan ju barn gilla och mina egna barn. Och de bryr sig. Själv hade man ju aldrig kunnat tänka sig att lyssna på typ på morsfarsans musik. Det fanns ju inte. Det var ju liksom... Nej. Det var ju big no-no. Så det tycker jag är en rolig effekt av streamingen. Ja, vad säger du, Roger? Jo, men alltså hela den här CD-grejen, alltså om man tittar som där jag jobbar, vi gjorde typ Mr. Music, massa såna här Absolute Music. Och det var ju så stora volymer, de var ju under 1 krona i tillverkning. Alltså de betalade under 1 krona och så krängde man dem sen för 139 spänn i affären. Avansen var ju gigantisk. Oj. Ska vi stänga den boxen? Ja, vi kan och så göra det. återgår vi till programmet som var Hatter than Hell. Ja, men nu vart jag nostalgisk. Jag kommer ju tillbaka till min... Ja, men det var intressant att höra. Det var intressant faktiskt. Jag har varit lite orolig här att ni tappade intresse för Hatter than Hell. Och nej, absolut inte. Att vinylproduktion och CD-produktion var viktigare. Det hör ihop allting. Lägg bort skivan nu, Bernt. Bernt visar någonting pixligt. Det är svårt att se vad det är. Lägg bort det där nu, Bernt. Jag fick ju chansen att svara på en fråga. Jag ville har du svarat på den frågan? Vi ska börja med en tidtagarur. Nej, men låt han ta avslutet. Han har något med. Ja. Nej, men det jag skulle säga det var att det som jag håller upp här, det är Queens A Night at the Opera. Fan, vad svårt det ska vara att komma ihåg den här. Det här är versionen med dubbla CD-skivor. Och hade det här nu varit LP-utgåvan, då hade det inte räckt med 500 spänn. Det hade kostat mer. Och så den där köpte du på stora skivmässan. Det var ett trevligt avsnitt förresten. Jag uppskattar det. Det var kul. Man ville vara där och gå med och plocka lite. Vi hade trevligt när vi störde folk och allt det här. Vad har du i godispåsen? Men hur mottogs Hotter than Hell nu då? Ja, den mottogs ju inte så bra. Jo, om vi säger. Nej, det gjorde den inte. Nej, inte från början. Nej. Och den sålde inte bra. Nej. Jo. Nej, det gjorde den inte alls det, Bernt. Vi pratar 74, inte fan 2024. Fråga Stig Eriksson som var inköpschef på Åhléns skivavdelning i City i Stockholm. Oj. Den där, Hotter than Hell, den sålde. Det japanska bandet. Det sålde bra. Men när Kiss pratar försäljning så pratar de om USA. Där sålde de inte så mycket. Nej. Att de säljer 10 000 ex i Sverige är ingenting. Noll. Nej, det är platina de var ute efter. Det var ju men det var inget sånt. Nej.
Jag tror att den sålde mer sen när den kom på de här... Originals. Vad hette de här jävlarna som... Nej, Originals var svår att få tag på den tiden. Det var inte så jävla lätt. Aha. Vad hette de här som... Jag menar senare på 70-talet, de här skivor och band, hette de så? Som gjorde Alltså, annonser. På baksidan av tidningar. Ja, för de hade ju Tysklandspressare också många gånger på de där. Mm. Kommer ni ihåg det? Skivor och band är ju Ellos. Och Ja. jag tror att du tänker på... Ska se. Fan, Ja, Ja, man fick en sån här A5-bok. Mm. Jag vet, och de hade ju mycket... Jag vet att Svenska skivklubben. Ja, Nu. Svenska skivklubben. De pushade ju stenhårt på de här... Då hade jag ju skivorna redan, men då kunde man ju köpa den här Best of Solo-albumen. Alltså var det de som var på baksidan av typ Okej? Ja. Var det de här? Ja. Och Där köpte jag ju Creatures of the Night och lite sånt Ja. via den där. Ja. Ja, de pushade ju stenhårt de här tyskpressade skivorna när de kom med Kiss där. Man kunde välja några som förmånspaket. Och jag kan tänka mig att de var väl inte så jävla dyra för dem att köpa in heller. Så det var väl ett jävla bra förmånspaket i sådana fall. Ja, precis. Ja. När man köpte det. De har fått guld för Heart and Hell. 500 000 ex sålda. Ja, men när vart det då? Det står inte, men Nej. den låg på US Billboard 200, så hade den piken på 100:e plats. 75 då eller? Vilket Ja, det kom efter det- Alive kan jag tänka mig. Mellan 74 och 76, för det är det är Australien nog efter också, Alive, Kanada och Japan. Det var Japan låg det på 46:e plats som bäst. I Australien 98, Kanada 91, så det är inga prestationer. Men är skivan sämre än debuten då? Jag skulle säga att låtmaterialet är något ojämnare. tycker Jag håller med. Sen på första skivan får du ju räkna bort den här de la till Kissing Time. Ja. Och så den här instrumentala låten. Om du tar bort, de är ju lite, jag vet inte riktigt varför de var med. Eller jag vet ju varför de var med, men de kändes som överflödiga. Men i övrigt är ju den skivan, låtmaterialet är ju nästintill perfekt. Och Det är den ingen- har ju nu. Det är ingen låt man hoppar över direkt. Nej. Men det verkade ni ju inte, när vi gick igenom här så hoppade ni ju inte över så himla Jo, mycket på den. Mainline. Ja, det är en låt. Nej, inte så många. Det är ju inte någon jättedropp alltså. Det tycker Nej, jag. det är det Nej. jag menar. Att det kan ju inte vara håller så bra. jävla mycket sämre än debuten Nej. egentligen. Jag tycker Men- det är fortfarande bra. Men om du tittar sen live, så är det ju mycket fler låtar från första plattan som spelas live än från Heart and Ja, Hell. det gör det. Men hur har den här plattan påverkat Kiss karriär och hårdrocken annars då? Ja, det vet jag inte. Jag vet inte om Bernt ville sticka in någonting där. Nej, han är tyst nu. Han har ju urladdat. Nej, det var någonting. Jag tyckte han ville säga någonting om det här. Tänk så här. Det är sent på kvällen. Jag är en gammal man med ett Så korttidsminne. Jag sa gammal ju- är du inte. Jag sa att han var urladdad. Han hade ju ett föredrag. Ja. Men Det- har det den som- påverkat någonting annars, den här skivan? Då? Den är ju påverkat mig. Nej, jag tror inte det. Nej, men jag tror att i förlängningen har den ju påverkat många i och med att många av de här låtarna kom på Alive. Och det var ju den skivan som påverkade. Och utan Heart of the Hell så hade ju Alive inte blivit så bra som den blev. Så den spelar ju en viktig roll där. Men som skiva, som originalskiva, så här, studioskiva, så tror jag inte den spelar så stor roll. Men materialet spelade ju ändå en jätteviktig Absolut. roll för Kiss karriär. Men Bernt till exempel, han upptäckte ju bandet med den här skivan. Mm. Och varför köpte du den här skivan? Var det bara för att den såg häftig ut? Det var ju för att den var japansk, för fan. Det kan ju inte vara att du gick och tände på japansk hårdrock på den tiden. Och det kan sen var inte en bara grej vara det. till. Ja. Den absolut slutgiltiga skälet, det var för att den var inplastad. För vi hade bara USA-pressarna på den tiden. Vilket? Så att det gick inte att titta i den. Det gick inte att öppna den. Och det gick absolut inte att provspela den. Allas skivor på den här tiden i Sverige, de var ju inte plastade. Så du kunde gå fram till disken, ja, inte på Lens då, men på nästan alla andra skivaffärer. Och så kunde du få provspela plattan. Men inte om det var inplastad. Men Bernt, vilken skiva skulle du egentligen ha köpt då?
Det hade varit Sweet Fanny Adams. Det var den jag gick dit för att köpa. Men det vart den där istället med japanerna då. Ja. Bra. Bra. Det var väl ingen fel på Sweet-skivan heller. Fan. Nej, men jag tror inte jag träffade någon svensk Kiss-fan som var med och köpte så tidig skiva med Kiss. Jag har köpt min första våren. Tidigt 75 fick jag min första. Och det är första albumet mamma. Och jag har pratat med mamma. Hon fick för sig att det var ännu tidigare. Nej, de hade inte släppt någon skiva då ännu. Men vilken var din första? Var det Röst och Kill då? Nej, första albumet. Aha, Jag såg den i skivbutik och jag hade sett lite i poster. Hade köpt. Jag hade fallit för deras sätt att vara. Men Bernt köpte den här i oktober 74. Nej. Ja. Nej. December 92. Vårvintern 75 köpte jag den. Aha. Det är samma tidpunkt som jag, för det var då de började dyka upp. Jag trodde du köpte den här när den släpptes. Ja, det är ju grymt tidigt ändå. Absolut. Ja. Men jag kommer ju ihåg fortfarande när jag kom hem och tänker efter idag. Jag vet inte, fan skulle jag köpt en skiva till min 9-åriga son som vill ha en skiva med några clowner på. Ja, precis. Så att och jag har frågat mamma om att du ville ha den. Ja. Men hon hade ju stönskivan, så hon tänkte det kan ju inte bli värre än så. Hon hade den. Ja, hon hade. Det är där jag måste fixa den där Donna Summer-skivan. Ja, så att jag hade lyssnat mycket på Boney M och grejer och sånt här. Och det är cool. Vänta då, det här är intressant. Jaha. Torbjörn Olsson, låtordningen på kassetten jag köpte på 70-talet hade en annan låtordning som i mina ögon gjorde andra sidan bättre. Starta med Parasite All the Way som nummer 2 avslutningslåt Coming Home. Ja, och då är frågan, är det där utgivet? Jag tror att det kom en kassettband som var utgivet på Mercury, så att det var lite senare, eller Polygram eller vad det hette när de bytte. Jag tror att den är lite senare utgiven där. Jag tror att det är tidigt 80-tal. Och då är det en annan låtordning. Jaha, okej. Det finns en intressant sak i det här som vår tittare tar upp. Nämligen att vi tar ju för självklart att det är samma ordning på... Ja, det trodde jag. Ja, det finns kassett också. Men nej, utan det handlar mer om att plattorna var ju olika långa på A- och B-sidan. Det finns ett exempel på en ABBA-skiva som har en extra låt på sidan B. Och det är ABBA-kassetten. Den har en extra låt på slutet. Jaha. Okej. Ja, tack. Därför att de tänkte att de ska få en överraskning där. Ja, men det vanligaste är annars, precis som i det här fallet, att man på något sätt ändrar om så att tejperna blir, eller A och B-sidan blir lika långa, och då tänker de, vi kan stuva om lite låtar. Det blir bra. Men då ska jag fråga, vad tycker ni, har den här skivan samma kultstatus omslagsväg som Rock'n'Roll Over och Destroyer och Love Gun? Nej, jag skulle nog säga att den inte har, men jag tror att den är respekterad men inte ansedd som någon i topp 3. Nej. Inte? Som Rest och Kill ungefär då? Ja, kanske något snäppet över den. Snäppet över den? Ja. Okej, där ser man. Ja. Vilka är era live-favoriter från den här skivan då, när ni älskar att höra live? Ja, jag tänker sådär, vilka har man hört live? Alltså på riktigt så är det ju inte jättemånga, men om jag tänker tillbaka på vad jag har hört då på inspelningar och sånt där, så har jag alltid gillat, nu låter jag ju som en upprepar mig här lite grann, men Revenge-turnén, Heart of the Hell, den versionen tycker jag är jättebra. Och jag gillar hur Bruce Kulick spelar gitarrsolot. Det är Ace Frehley, men det är lite upphottat. Men inte för mycket. Nej. Lite lagom. Men Bruce Kulick var bra faktiskt. Han är ju duktig på det där. Ja, när du bara behöver lyssna på honom så är han ju superbra. Ja. Han gjorde sig ju inte så bra visuellt alla gånger. Nej, inte i början. Jag kände aldrig att han var en kraft på scenen som
som kanske Vinnie Nej, Vincent tycker jag var betydligt bättre. Han är ju lite längre så han blir ju väldigt lätt vinglig. Ja, han var ju snygg och lång, Ja. men det var ju som det. Ja. Ja, ska vi... Som du ungefär. Ja, Ja, men ska vi kolla vilka är de här låtarna de körde live där då? ja, Eller men det då, var så. ja, har du en lista på det? Nej, jag kan säga Got to Choose, Parasite, Harder than Hell, Let Me Go Rock'n'Roll, Watching You. Det var det de körde vid den tiden. Sen så finns det någon... Inte Mainline och All the Way då? Mainline ska ha spelats på den tiden, men det har inte blivit bekräftat riktigt än. Ja, då tror jag inte. Så de har nästan spelat hela skivan. Men jag måste ju bara lägga till Parasite förstås. Parasite Live har ju alltid varit... Ja, den var den- till och med grym på någon av de här sista grejerna när de gör en sån här... Vad kallas det de gör för fansen innan? Soundcheck. De spelar ju faktiskt Ja. Parasite precis där i slutet på någon soundcheck. Och den lät fortfarande helt fantastiskt. Eller inte soundcheck. Vad kallar de det där när fansen kommer och betalar? Ja, det är soundcheck. Jo, soundcheck. Ja, Och fast sen det är hade som de inte hade, riktigt de, ha- soundcheck. Ja. de hade ju unplugged först. Och sen Ja, på slutet så vart det soundchecken. Ja, där finns det en bra version från det måste ju vara 2023 där de kör Parasite. Jättebra låten. Ja, för de körde den ganska ofta på medleyt på Farewell Tour också. Ja, Ja, det var ett coolt medley. ja. Där låg ju Parasite väldigt ofta med i det medleyt. Har du några favoriter, Roger, som du tycker om att höra live från den här plattan? Ja, det är Harder than Hell, men den har man ju inte fått hört så många Nej. gånger. Nej. Nej, för mig själv är det Hotter than Hell, Watching You och Parasite. Ja, jag ligger där jag också. Coming Home, men den har jag hört på Unplugged. Ja, men den skulle nog inte funka elektroniskt. Men Strange Ways har jag aldrig hört med Kiss någonsin. Nej. Jag har inte sett dem leka Jo, heller. nej. Jag tror att de Nej. har kört Strange Way någon gång på Kiss Cruise. Det- men det- då, det har de men gjort. då är det inte Peter som sjunger. Nej, men jag har inte varit där så att jag har inte Nej, upplevt den precis. själv. Att se på tv efteråt är en annan sak, men jag var inte där. Har Ja. Bernt någon favoriter där? Live som han tycker är skön att höra på från det här albumet? Nej, utan det som jag tänker på, och det har ju ni haft uppe, och det är ju Unplugged-körningen. Ja. Och det är ju inte bara låtar från Hotter than Hell, utan det är andra låtar också. Men Ja. de låtarna på något sätt, de är liksom så goa i varandra när de liksom smälter ihop. Ja. Så att, och då blir det liksom att jag tänker inte ens vilket album som är vilket. Det är liksom Nej. bara Nej, men det blir ju så oftast. det. mys. Ja. Om man säger nu slut för oss när det gäller albumet. Hur rankar ni det här albumet då? Bland alla andra album, Kiss-album. Hur rankar ni det? Ja, kollar man 70-talsskivorna så ska jag ju lägga Destroyer högre, Rock'n'Roll Over högre. Jag tror jag lägger Dress to Love. Kill högre. Jag tror jag lägger Love Gun första också. skivan högre. Ja, jag tror faktiskt jag lägger den precis ovanför Love Gun. Och så har jag Love Gun, Ja, okej. Love Gun Dynasty. Sen finns det väl inga fler. Unmasked. Det är ju ingen 70-talsskiva. Det är precis vid brytpunkten. Haha! Det är vid brytpunkten för fan. Jaha, alltså du rankar den så. Jag vet det. Ganska lågt faktiskt. Ja, för mig är det ju här ändå stommen och det är min barndom. Så att, Ja, det så att för påverkar. mig är ju det den första eran. Det här är tuffa Kiss tycker jag. När de var tuffa och inte var familjekiss. Ja, det är sant. För det kommer ju där vid 76 när helt plötsligt alla i klassen vet vilka Kiss är. Det visste de inte där i början Nej. vad Kiss var. Och då var det lite häftigt, det var tungt och det var farligt. Och de såg ju farliga ut på bild. Så att den är rätt så bra. Det enda som stör mig för mig det är ljudbilden på den Ja, skivan. men det är ju det. Och då ska man ju lyssna på den här högupplösta varianten som Ronny brukar prata sig varm om. Mhm. Någonstans som finns. Och den är riktig, då blir det en helt annan, lite klarare ljudbild och bättre dynamik Men i det du, hela. nu måste jag säga, som finns någonstans. Vadå? Ja, det är någon tjänst som har så här man kan köpa högupplösta. Ja, men finns det inte typ en Spotify fast med högupplösta man betalar Ja, man betalar prenumeration någonting. för att få lyssna på dem? Ja, jag kan inte tjänster, vad de heter. Du kan köpa dem. Det finns jag brukar prata om Tidal
Men Ja. det är inte Tidal som säljer Nej. utan det är den andra firman. Det är en fransk firma som heter Cubus. Ah, är det Ja, Cubus så, som säger okej. just det? Ja, just det. Mm. För de pratar Ronny Eh, alltid varm ja. om de där. Jaha. Ja. Men då måste jag fråga dig en sak, Marco. Ja. Och det här är lite det är en provocerande Ja. fråga, men jag känner att den, Ja, jag den provocerar kommer till på sin här. rätt nu. Aha. Ja. Du får nu 2 plattor. Ja. Du får Hotter than Hell med Kiss och Ja. du får The Untouchable med Alvin Stardust. Ja, det var väl jävligt lätt. Det var fan. Var det- Alvin var det Stardust hade jag ju lämnat hädan. Det var det Ja, tuffa men- då. Sen gick jag vidare. Marco, Elvis Stardust. Ja. Vad fan. Alvin Stardust. Ja, jag kanske Marco, missade. tänk nu 1974. Ja, då. Nej, Du sitter där i pojkrummet. Nej, jag hade lämnat hans läderklädsel och Elvis-kopia som han var. Så att det hade vi lämnat. Det här var mycket tuffare, basar och allt det där. Men ska vi titta om vi har någon lyssnare som... Ja, men kan inte jag få säga vad de påverkar? Jag trodde du hade sagt redan. Nej, jag fick inte vara med. Ja. Oj, Nej. oj, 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 Ja, men oj. säg då. För mig, jag håller inte heller den här plattan jättehögt av 70-talsplattorna. Men låtarna som är med på Alive är klockrena och med där. Jo, men det är ju Ja. en annan grej egentligen. Ja. Ja. Studieskiva som sig är ju inte... Det Nej, är en annan grej. ja, men det är det jag menar. Ja, Därför ja. håller jag inte Hotter than Hell Nej. jättehögt. På grund av att de har plockat russin i kakan på live-skivan. Ja, okej. Så Bernt sa vad han tyckte om den här skivan. Det har han sagt. Nej, Ja, men- Nej. gjorde han det? Nej. Nej. Aha, nu kom Men den. det finns en intressant grej i det här. Jag har ju haft tid att tänka. Jag gjorde en sån här överslagsräkning på vad spelade jag 1974? Vad var det som gick allra mest på Månssons lilla susiga grammofon? Då kommer ni säga att det var Sparks med propaganda. Nej, det var Pugh och Rogefeldt. Nej, för Nej. jag ägde inte den skivan. Det var Nej, biblioteket. okej. Nej, jag ska berätta vad det var. Ja. Har du den Det var, här? det var 2 skivor. Det var Sweet Fanny Adams och det var Desolation Boulevard, båda med Sweet. De spelade jag mer än Hotter than Hell, men jag älskade Hotter than Hell mer. Mhm. Mycket viktigt. Du älskade Hotter than Hell mer, men du Men spelade spela den något mindre. annat. Men det där gick inte ihop det där riktigt. Nu försökte du rädda situationen. Nej, jag ska berätta varför. Aha, ja. Och det beror på att jag hade kassettband precis som alla andra på den här tiden och Ja. en bärbar kassettbandspelare. Ja. Och Desolation Boulevard och Sweet Fanny Adams hade jag på kassett. Och då kunde jag spela oftare därför att jag hade ingen egen skivspelare utan då fick jag gå ut i morsans vardagsrum och köra Ja. Hotter than Hell. Så att det gjorde att jag körde de här 2 Sweet-plattorna mycket mer. Och det är inte för Okej. att det är bättre om dem utan det var för att de var mera tillgängliga. Sen Så kunde barn jag snart- var lite lata redan på den tiden. Ja då, för Ja, det är Ja. okej. Mm. Nu la jag ut länken här egentligen Ja. till vår... Om det är någon som utav våra lyssnare som vill nu komma och dela sina tankar om albumet lite kort så är man gärna välkommen om man vill synas i bild och sånt här. För det är ju en kanal för fans det här. Så, att, ja. så det är bara att klicka på länken, tänk ha telefonen i liggande format så här. Och så chattar du. Och gärna att du har en mikrofon med alltså hörlurar med headset så funkar det alldeles utmärkt. så att vi hör dig bra. Ja. Det är jätteviktigt. Ja, så följer du bara programmets inriktning. Det är inte så svårt egentligen. Så att, Nej, det vill ni borde komma gå. in där så... vi kan ju prata om vad vi har på G så länge. Ja, men här kan nu jag då. få bara ställa en Ja. fråga här? Jag Mm. ställde samma fråga senast tror jag. Man Ja. vill ju höra en uppdatering kring den här fantastiska fanzinen som du är med och jobbar på som heter Kiss Destroyer Alive. Ja, men det kommer på söndag. Nej, den heter inte Kiss Destroyer Alive. Det är Nej, det podden. är Kiss... Destroyer. Destroyer. Ja, vad säger du? Marco, Det kommer ett På program om söndag. det på söndag. Klockan Ja. 6.00 kan du Ja. koppla upp dig och lyssna på Niklas. 6.00?
Det är bra. Då är det Varför, premiär. men då är nästa fråga. Varför premierar du dina avsnitt så tidigt som 6:00? Är Kiss-fansen sådana här som stiger upp Därför tidigt? att vi har många som åker till jobbet i god tid. Och då Aha. sitter man och lyssnar på det där. Nu är det inte som på landet, man tar bilen På land. eller man går lite snabbt och sånt här. Nej. Och det är 500 meter till skolan. Här är det tuffare tag i Stockholm. Ja, men all tid går till Ja. att transportera sig. Jo, jag har förstått det. Ja, Men det är ganska, det det är ganska intressant när man får hälsa på någon halvkamrat i Stockholm och så är man ju där en vecka och man far på allting och sen frågar man, men du, har du varit på det där museet? Nej. Men idag var jag på det där och där. Har du varit där? Nej, där har jag aldrig varit. Vad fan har du gjort då? Nej, men jag har åkt från jobbet hem till matbutiken Ja. till jobbet som en triangel. Så har de ju inte varit på någonting av alla Ja, men det är, fantastiska inte, det är grejer. inte många som turistar i sin egen stad. Det är väldigt Men det är som, sällsynt. vad gör du då där? Ja, jag har gjort det. Jag har turistat i min egen det är stad. ju Och bra det. jag har sovit på hotell i min egen stad till och med. Bra. Det finns Så att trevliga det- hotell. Ja, jag också. Så att Ja. det roligaste hotellet var ju... Kolla vad Bernt håller i. Alltså, du kunde inte hålla det. Du var tvungen att visa att du har fått tidningen. Det är så, Fan, det är så pixligt så du kan gärna Ja, bläddra vilken- lite. Vilken tur. Bläddra så. lite får vi se vad där. Bernt var besviken att han inte var med mer i tidningen än vad Det var jag han inte var. alls. Jaha, men Titta han har ju- Titta här. Det var... Titta här. Titta Ja. här så många vi är. Ja, det... Daniel är Du är med här. på bild där. Och Roger är med Va? på Hur bild. kan jag vara med på bild? Jag försöker Fan, hålla mig jag- undan. Här. Ja, Längst ner till höger här nu. Nej, Daniel. det är Jag ser fel dig. sida. Det där är inte Daniel. Andra sidan. Det är Paul Stanley, men jag förstår att det förväxlar. Där nere är Daniel. Ja. Jaha, där är det. Ja. Jag ser någon med solbrillor. Ja, du tittar in i bilden där. Ja, men det är den där killen som kom fram och sa, åh, jag gillar podden så mycket, låt mig ta ett kort. Vi sa, Ja, vi sa det är en Det av kommer jag ihåg. våra tokiga fans som åker Svea runt. Ja, han var ju jättetrevlig. Ja, han är jättetrevlig. Ja. Men du vill inte se när han ser Gene Simmons och får uppträda med Gene Simmons. Han blir galen då. Var han uppe 2018 på scen? Japp. Jaha, då måste Han jag är en åka av de där tillbaka och kolla. galna som ser helt galen ut. Och Ja, men det man undrar förstår så, vad har han tagit för Ja, någonting? men det förstår jag. Ja. Titta, nu håller han på med affischer. Ja. Wow. Medan han gör det så kan ju Marco läsa kommentarsfältet. Vad står det där? Det är någon som tycker du ska göra något i en livesändning. Vadå? Kamma dig. Det är någon som tycker ställ mig fråga. En Alexander längre upp Varför så ska står de det. klippa? Varför ska de klippa mitt hår här? Fan, jag har ju varit på frisören. Fan, jag är fin nu. Klipp Vad och är skaffa det? ett jobb. Fan, vad är det för fel på mitt hår nu då? Vad var det där för dumt? Det är var för det? kort. Spara ut det. Spara Vem ut var det det. som sa det? Det var nog jag. Nej, vem sa det? Alexander, han kommer bli portad härifrån. Han får aldrig mer vara med. Ja. Nu har jag bara visat lite grann. Nej, det är ingen Därför som vill att- prata. Men Nej, du men, får visa. jag har ju sagt hur vi ska göra. Vi måste förbereda Ja, tre vi gäster. Vi måste Ja, gå åt förbereda gäster. Ja. Det- Men det Bernt som ska jag visa skulle något där. Ja, Ja. nej, men det jag skulle säga det var att precis som Marco har sagt, på söndag, det är om 2 dagar, Mm. så har vi en specialare som handlar helt enkelt om den här tidningen. Ja, kul. Och jag har inte visat någonting som inte visas där. Nej, det Man gör är, du. man är inte dum i hela huvudet. Nej. Bara Vi lite. ser ändå ingenting på din bild. Nej, men det... Nej, Jo, vi du ser att- konturerna. Jag ser att det är den där tjejen som klädde ut sig Ja. till Jean. i alla fall. Ja, Ja. Vilda Vilma eller Vilda Simmons eller vad hon kallas. Men Jag gillar henne. visa bilden på Natta får vi se hur stor bilden är. Natta. Hon är inte med i den här. Hon är med där i första artikeln om som Roger har skrivit om Dalhalla. Roger. Ja. Bra jobbat, Roger. Tack. Ska vi läsa. Ja, du har ju själv skrivit en artikel, Ja, Daniel. just det. Är den med Ja. den där? Den är Ja, med. och Bernt har ju också en med i Ja. den här. Jaha. Nej. Marco, du skriver ingenting då? Nej, jag skriver. Jag är Du för kör det bra. andra. Ja. Jag får köra layouten där. Så att vi är inblandade Vi är alla. alla 4. Ja, det är vi ju. Det var så fantastiskt. Titta, nu växte tuppkammen på Oj, honom. oj, oj. Vad duktiga vi är. Du får gå och klippa det, Daniel. Nej, aldrig. Jenny skriver, det är En inget gång per fel. år. Marco, du är så fin ikväll, skriver hon. Oj. Ja, men faktiskt, du ser fin ut Ja, ikväll. jag har ju klippt mig här i, Ja. när var det? I onsdags.
Jag väntar. Nej, men det Jag där är tycker- inte jag- natta. Nej, men Bernt går Är det inte att inte? styra. Han gör som Nej. han vill. Är inte hon där? Nej. Första artikeln för gudskelov, Bernt. Den om Dalhalla. Ja. Ja, så tittar du där så finns det en bild på natta. På uppslag nummer 2 på Dalhalla. För Daniel, det är min dotter Ja. som är uppe på scen med Ja, Jean. är det det? Jaha, vad coolt. Ser Nej, det- du bilden här? Bernt ser inte Nej. det. Den är inte med där. Nej, den är på nästa sida. Men sen Så- det här pixliga Bernt, Marco, vi måste göra något åt det. Det är jättejobbigt. Nej, inte där Jo, heller. jo, längst till vänster. Längst Va? till vänster. Vänster. Ja, det är svårt. Din höger, Bernt. Ja, det är här. Och det här Nej. är några vi har. Om du går åt andra Ja, hållet. där borta. Titta, Där har du bilden. Där dyker Natta upp. Där ja. I den där Och- lilla... Det var med en liten. Där Hon som ser- förstörde konserten för allihopa med att sjunga falskt. Ja. Ja. Tack Jaha, Bernt för... ska vi stänga butiken? Det var ingen som ville komma upp då. Nej, men du förstår, det krävs lite cojones att gå in nu i slutet på ett program och säga någonting när vi har pratat i timmar om ett album. Hur länge har det är vi ju pratat? ja, men det är ju jättesvårt för någon att komma in. Nu har han nu infallsvinkel. Det finns egentligen inte. Utan finns ju jag säger så här jättemycket. till alla där ute. De som vill vara med, de ska ju få föranmäla sig till en livepodd. Okej, då gör jag en Och så föranmälan. gör man sådana här nästa gång. spots när de får vara med. När För vi då ska, kan man- vi ska ju prata om första albumet här i Ja, november eller Då december. tror jag vi testar något sånt istället. Ja. Så tar vi föranmälningar då. För är det ingen så, är det bangar alla här nu? Ja, det kommer de att göra. Det finns ingen med cojones. Alla Då kan bangar. jag- Gå in nu. Ja. Tänk dig Då själv. kan jag få- Ja. Då kan jag Bernt. då kan jag få avsluta liksom mitt... Ja. Alltså den här Man, tiden att hålla i Jenny, den. man behöver ingen utrustning. Nej. Det enda du behöver det är en mobil med hörlurar. Ja. Ja, ska den här Jenny vara med kanske? Hon har ju varit Ja. aktiv. Kanske du kan komma och hälsa Ja. på. Får vi se vem det är. Välkommen. Var det Behöver snäll bara din en man, mobil och har du inte hörlurar så kan du välja läget i den där så står det att jag använder inte mikrofon och då dämpar den så mycket ljud den kan. Det är jätteenkelt. Det är så enkelt alltihopa. Det jag ville avsluta med Ja. här, det var ju helt enkelt att den här tiden är så jävla skön att hålla i. Ni som har varit med länge och kommer ihåg Okej-tidningen. Okej Oh, ja. var ju liksom, det var inget fel på innehållet, men pappret, när man höll i det, Mm. då fastnade ju liksom Ja, pappret ja, ja. i handen. Så att hade man otur så åkte liksom hela Rippare, omslaget med. ja. Men den här är liksom, det är sådär tjockt och gött jävla papper. Ja, det här, är så bra att det, kvalitet på den. alltså man blir så här bara, den här ska jag gå och lägga mig med. Den här Berätta, är vad fin. var det första du gjorde när du fick tidningen? Du vill att jag ska berätta det? Ja, men det kan Ja, jag. vad var Jag det första bjuder du på gjorde den. när du fick tidningen, Bernt? Berätta det. Så här är det. Jag har i många år sniffat på tidningar. Lim. Jag erkänner, jag har gjort det. Men det handlar helt enkelt om att när man har gjort de här fanclubstidningarna förr, de luktade eller doftade på ett speciellt sätt. Och den här doftar så jävla gott så man blir så här bara... Ja, så där satt han i butiken. Alltså. Tänk om det hade kommit, ja det var ju en kund där, han tittade ju på Bernt, vad är det med honom? Sniffare. Sen började de prata, Och så tog jag- politik sen. Ja, Jenny Ja, fegar och så tog jag- ur ikväll. Ja, så hon nej, men fegade jag förstår att det är Ja. svårt att hoppa på nu när 4 experter har suttit och pratat flera timmar. Vad ska man lägga till? Nej, jag tror att ska det här fungera så tar man upp en intresseförfrågan i förhand och kanske Ja. även säger vad de vill prata om. Och så väljer Ja, man ut magister, då gör vi så. Ja, nästa. ja, ursäkta, jag hamnar i min... Det är ju fredag, så jag är fortfarande nästan kvar på jobbet. Sorry, men Ja. jag tror att det kan funka bättre. Ja. Vi Men det var måste- ju jättetrevligt samtal som Ja. vanligt. Så att, är det någon som har någon fråga då, de vågar skriva på chatten de vill att vi ska prata om innan vi stänger luckan? Nej, vi har ju bara hållit på i 2 timmar och 59 minuter och 10 sekunder. Jag tänkte att här vid Schindler's 23, list liksom. ja, vi stänger vid 23 här om det inte händer någonting mer här Ja. nu. Nej, men Nej, men då det är kan bara vi ju en fundera det är lite bara grann en timme. på... Vad säger du, Bernt? Jo, jag sa att det är bara en timme kvar till 4 timmar och då
Ja, jag ska gå och titta på Formel 1 här nu snart. Ja, det är ju så jävligt lång tid och segt. Nej, det är Kan du inte ju se något så... sammandrag sista varvet? Precis. Hur kan du Resten säga? är ju bortslösat. Ja men snälla någon. Och så är det bara den som har bäst material som där- vinner. Kom igen. Där stängde vi podden för idag. Fy fan vad tråkigt. Vad är det för människor? Men, det här? Nu är jag Nu upprörd. måste jag ju stötta dig lite grann här, Oj, Marco, i vad snällt. Formel 1. Ja. Jag kommer ihåg Lill-Lövis. 1975. Då kunde man Nej, det är nämligen- Ronnie Pettersson Nej. och Gunnar Nilsson. Ja, då kunde man nämligen beställa ifrån John Player Vä- Special. att se Vänta, verkligen. det är någon som vill komma in. Vart går man med? Frågetecken. Någon Nej, men Isak. Man klickar på länken som är där ovanför. Ja, precis. Länken i chatten. Där Ja, ligger en länken länk. i chatten klickar du på. Ja, jag kan lägga den för säkerhets skull på... Det är någon som vill... Det står så här, vart går man med? Frågetecken. Betyder det att den vill komma in då, eller? Han borde jag skriva tror det. var går man med. Ja. Men det Som finns svenska en läraren. länk. Han kan hinna. Det är bara klicka på länken i chatten i YouTuben. Mm. Så att det... Och medan han gör det så kan vi alla lära att vart har att göra med rörelse? Vart hän är du på väg? Vart ska du? Ett stationärt uttryck där du är på samma ställe. Var är du? Var... Ja, men nu Förstår. skrämmer Ja, du vår ursäkta mig. gäst. Ja. Ja. Det var inte meningen. Jag bara- Torbjörn Olsson höll med dig. Jag tror att han heter Torbjörn. Man ska sniffa på tidning. Han sniffade på alla poster. Ja, men lukt är ju ett av våra viktigaste sinnen till våra upplevelser. Ja. Det vet ni själva. lukta. Luktminnen kan ju Du ska sitta i lukta. 100 år. Titta, här är den. Bang, bang, you. Pang, Ja. pang. Bang, Ja. bang, you. Mycket fin öl. De Du är är nöjd med starka den? de här jävlarna också. Vad är det för styrka? Det här var väl på 7 tror jag. Oh, nej, inget över 3,5. Då kan man ju bli full. Hur går det med Jaha. Isak? Är han på väg in, eller? Nej, det har inte dykt upp någonting. Nej, då så. Men vad är det som är farligt om det är lite starkt? Då dricker man bara lite mindre. Det är ju det som är problemet. Om man gillar öl så vill man ju dricka många. Och om de inte är så starka så kan man dricka många. Jag har bytt till det spåret istället för att dricka de här starka, för då blir man ju som onykter. Ja, man kan ju variera. Ja. Ja. Men Ja. nu har vi kommit Ja. in på ölsnack och Där. då stänger vi ner butiken här nu och det var ett Men då vill jag bara annorlunda säga prat. tack. Får jag bara säga tack till mina... Bernt vill säga någonting också, men jag vill Ja. bara säga tack till Roger, Bernt och Marco. Det märks ju att det som jag tycker är så roligt med den här podden, det är som att sitta med ett par kompisar. Trots att vi egentligen inte känner varandra så känns det som att vi sitter i samma rum och surrar. Och det tycker jag är en sån styrka med den här podden. Och det märks när man ser i efterhand att vi trivs med varandra på något sätt. Mm. För det kan ju vara en svaghet i en podd när man inte kan synka på något sätt. Och här kan vi hålla på och spela på och skoja med Bernt och vi skojar med Marco. Men vi är ändå på bra humör och alla Ja, på samma så ska sida. det vara. Och det tror jag tittarna känner också. Jag ville bara säga det. Ja. Mys. Ja. Jag vet inte om ni sa det första 5 minuterna, men då hade jag ju den tvivelaktiga nöjet att åka pendeltåg långsamt. Ja. Och det är helt enkelt den här podden som du har handlat om, Hotter than Hell. En skiva som firar 50 år. Alltså På tisdag. 50 På tisdag. Ja. Ja, på tisdag. Ja. 22 Det- oktober. Men, Det är ju galet lång tid alltså. Eller är det så lång tid? Nej, men det jag har så- är ingen lång tid alls. Vi räknar Nej, på hur gammalt universum är, så det är ingenting. Ja, men för oss är det ju det. Ja, i vår Jag har lilla så- värld är det lång Ja. tid. Jag har så väldigt svårt att tänka mig att jag var 13 år, var på Åhléns skivavdelning och gick hem med den här skivan. Och å andra sidan så fattar inte jag att jag är 62 år heller, så att det går väl på ett ut. Man har ingen tidsuppfattning. Då får jag ställa en fråga. Vad är Hotter than Hell om 50 år? Är den bortglömd då? Det beror på om det finns något att spela grejerna på. Det var ju Jävligt svåra frågor här. Alltså. Hur tänkte du? Fan, Roger, jag kommer ju Roger, inte existera då. Kommer det här på alltså. provet? Ja. Nej, ja, men kommer legacyn leva 50 år till? Det beror på vad de gör.
Det beror ju Får på jag svara? pophouse och vad Ja, de men lyckas göra. låt Bernt. Ja, Bernt, Bernt. kom igen nu. Nu är det djupt här. Nu är det något Så djupt. här är det. Det som har ställt till det jävligt mycket. Ja, är ni klara nu? Tack. Ja. Det som har ställt till det här är ju att i början på 50-talet så kom ju LP-skivan. Och innan dess så hade vi de här berömda stenkakorna. Och det är inget fel på stenkakor, det är bara det att de flesta av oss har ingenting att spela dem på. Så att Elvis-plattor eller Ed Cochran eller vad de nu heter som gav ut låtar, alltså singlar på stenkakor, de kan vi inte köra. Så stenkakorna kan man säga som medium är dött för oss. Om LP-skivorna som medium får leva vidare så vi har någonting att spela dem på. Nej, det tror jag inte. Men kommer musiken att finnas på något sätt om 50 år då? Om vi säger så istället. Det tror jag. Den kommer finnas. Kiss-plattorna. Ja, Kiss kommer finnas om 50 år, men om det kommer vara någon hysteri eller om det kommer vara ett band i mängden bland allt annat, och man kommer prata om hårdrocken på 70-talet, hårdrocken på 80-talet. För det finns, du får ju tänka att det finns ikoniska band, och så länge dina barnbarn och vidare hela tiden får det här sättet att tänka på det här och upptäcka det här, då finns det ju det. Den dagen det dör, det sättet, då förtvinar det ju. Det är ju som om du tittar på Elvis som artist. Ja. Där har du en artist som... Jag spelar ju inte Elvis, har aldrig spelat för mina barn, men jag lyssnar ju på Elvis idag, kan jag lyssna på någon gång ibland. Men det är ju på väg bort och ger nya generationer. Sen är det ju så, förstås upptäcker vissa personer alltid Elvis och andra band, men den här att det är naturligt att föra vidare sig, som skomakaren lär sin son att bli skomakare eller lyssna musik. Det beror ju på hemmet. Spelas det inte hemmet så dör det. Det som jag gärna vill ta upp då, det är ju jazzplattor. Eller jazz som är inspelat på stenkakor är väldigt eftertraktat idag. Jazzfansen letar efter de här stenkakorna och de har skaffat sig spelare för stenkakorna. Men där har det ju kommit en boom också, jazzboom, som är på väg att växa. Och håller på och växer och upptäcker en ny publik, och då väcker ju den här nya banden med jazz, då blir det ju att den här publiken som hör det, och det är mycket ungdomar som lyssnar på det också, att vad är det de har fått sina idéer ifrån? Då börjar de lyssna på det och det. Och det kommer ju säkert bli med hårdrocken också när nya band kommer. Vad har de fått sina idéer? Ja. Så att så länge det finns det så lever det vidare. Och så kommer det ju alltid göra. Det är ju bara att se på han fransmannen som är syntgubben. Han spelar ju fortfarande. Och han kommer väl finnas, och det är massvis med personer som är inspirerade utav hans sätt. Och alla när de pratar, då hänvisar de ju till honom. För att han gjorde det 76 på ett sånt sätt som är skapande. Och Kiss har gjort det unika på sitt sätt med smink och allt det här. Det är ju unikt. Och vem som helst som gör det på samma sätt så kommer alltid säga, ja men det där fanns då. Det är ju som vi sa om Marilyn Manson när han kom, när skola och det här fick hysteri. Marilyn Manson är livsfarlig. Ja, men det där fanns ju på 80-talet, då var det W.A.S.P. Och på 70-talet var det Black Sabbath. Och sen innan det så var det någonting annat. Och det går ju hela tiden vidare vad som är läskigt. Så att, och det kommer ju repriser, och det är mycket ut den här... Det som jag har upptäckt själv nu, att det är en punkvåg på G nu. Och det är många som säger, ja det är punk. Nej, inte för mig, för det är nog, vad ska man säga, postpunk, framtidspunk i sådana fall. Det är en tolkning av punken. Men det är tur att och de lyssnar ju då och blir inspirerade av det gamla. När du säger det här, Marco, ett band som heter Grisen skriker också har jag nämnt i den här podden. Det finns ett dubbelalbum som kom, det är alltså en liveplatta. Grisen skriker spelade in 8 låtar på 2 EP-skivor. That's it. Men den sista spelningen de någonsin gjorde, så var det någon, och nu pratar vi bootlegs, någon hade tagit med sin kassettbandare, tagit med in i publiken, spelat in konserten, och den här
finns på YouTube sedan tidigare, den är utlagd. Men till slut så insåg deras skivbolag att vi kanske skulle ge ut den här på album. Så att Grisen Skrikers liveplatta finns numera på vinyl. Inte på CD, på vinyl. Så att det är när vi pratar om punk. Och den säljer, den jäveln. Det gör den. Och jag kom ju på här, Roger, du sa om Kiss lever. Vi såg ju när vi var där på Kungsträdgården. Och vi såg polisen, nu var inte du på Liseberg. Men då Kungsträdgården, vad var det då? Då var det så här tribut. Thrill. Och det var ju massvis med ungdomar där. Och Ja, jag var ju chockad att det var... Och de kunde låtarna, de gamla låtarna. Ja, men det är det jag säger. Alltså för de spelar ingen roll när låtarna är gjorda, utan de tar del av allting. Ja. Och samma var ju i Liseberg. Om ni tittar på publiken, där var ju mycket ungdomar. Väldigt många. Och vi har ju han killen som har varit med på många grupper, en ung kille som har startat ett band. Nu spelar han ju hårdare, men han samlar ju på Kiss och han är säkert inspirerad på mycket saker. Så det finns ju där i bakgrunden. Sen att det kanske inte blir den musikstilen, det är ju en helt annan sak, men det ändå finns en inspiration och någonting man kan gå tillbaka till. Så länge det lever, så att Kiss lever så länge folk tycker att det är intressant, men vi kommer ju dö med det. Och det som dör kanske mest med det hela, det är det här stora samlandet utav mörs. Det tappar ju totalt sin betydelse för mycket. Nej, jag tror det tappar sin betydelse. Vad betyder miniradion för en som är född om 10 år, 20 år? Vad fan betyder den? Har den ett värde på 2 500 för den? Eller 5 000? Nej. Det finns ingen nostalgifaktor för den. Den kan vara rolig att ha, men vi lever ju nostalgi. Hittar vi de här toarullarna som Kiss släppte med de här jävla... Hello Kitty. Ja, Hello Kitty. Då går vi igång. En annan människa tänker att det är toapapper. Det kan jag använda och skita i. Det står ett paket på min bokhylla. Ja. Och du har inte öppnat den och du har inte rört den. Nej. Och det är samma som du visade rommen där i början. Ja. Du rör inte den. Du har ingen aning. Och jag kan ju säga att jag öppnade ju själv jag köpte en sån här rom. Jag köpte 2 stycken fan av dig. Så var det en som satt i styrelsen i min bostadsrättsförening som hade den här rommen. Hade köpt för att han visste att det var Kiss. Men jag tänkte vi kunde sitta och ta lite rom när vi ska ha styrelsemöte. Och jag var ju bara så här, shit vad dålig den var. Så var den där. Ja, och jag bara satt och jag har 2 jävla flaskor. Och jag kom inte, den var ju jättedålig. Ginen däremot. Får lotta ut dem i en Let Me Know podcast. Ja, den ena kan man ju lotta ut. Den ena skulle man kunna lotta ut, men det är ju sprit så man måste ju kolla noga. Ja, just det, det är ju den biten. Det är det där biten. Ja, det kom inga, så nu stänger vi ner för nu vart det för mycket dös. Isak han kunde inte gå med, men han skulle gärna vilja vara med framöver, skriver han. Ja, men då vi ska göra det lite lättare som Daniel sa, att vi ska ha en förfrågan, vilka vill vara med och prata om första albumet nästa gång. Och Jenny vill tacka Bernt för härliga nyheter, att Grisen skriker, att det finns en liveplatta, den ska hon köpa. Det ser jag. Jag har gjort Jenny lycklig här nu. jag har spritt kärlek idag. Ja, det är bra. Vi brukar ju träffa på henne på Sita. Ja, vi får se om vi träffar på henne igen där på Sita i sådana fall. Då kanske hon kommer med sitt nyköpta album. Så här, nu har jag den, Bernt. Har du den? Nej, jag är snål. Jag väntar tills det blir rea, säger Bernt. Eller? Det finns sångaren i Grisen. Jaha, nu. Han som heter Henrik Franzén. Han dyker upp lite då och då i sitt band som han bildade efteråt, som också har en sån här punk-revival. Och det är bandet 22 för många. Aha. Så att Jenny. Vad hette det? 22 för många. 22 för många. Det var ett jävla konstigt. 22 för många. Okay. Ja, men ibland är man 22 för många. Det är inte svårt. Jag vill bara, innan vi avslutar. Ja, men vänta. Jenny kommer till Sita. Nu vill Christer Gustafsson vara med och snacka. Nej, men han har alltid varit med. Han vill vara med och snacka om debutalbumet, förlåt. Perfekt. Ja, det kommer en inbjudan så får vi boka upp några gäster till det blir bra. Ja. Men det enda jag har att säga när vi ska avsluta med de här fina orden. Hur går det med letandet efter Audiodog, Bernt?
Nu hörde inte jag igen här. Det var så här dåligt. Hur går det med letandet efter Audiodog med Bruce Kulick? Jo, alltså den är ungefär så här stor. Ja, du har inte hittat den, okej. Niklas skulle ju skicka den till dig, sa han ju. Va? Ja, Niklas skulle skicka Audiodog till dig så att vi kan spela in den där podden. Ja, men jag har ju fått den här. Audiodog. Nej, fy Ja. fan vad han får låtsas vara dum. Nu stänger vi butiken här. Fy fan, hålla på att reta en gamling så här. Fy fan, Bernt. Nu ligger du på shitlist igen där. Ja, men Ha tack det ska så ni ha. bra allihopa. Och tack Ja, för att ni har tack. följt med oss. Och hoppas ni tyckte det här tokiga tilltaget på en fredag var roligt. Jag är rätt så trött faktiskt. Ja, nu får vi gå och lägga oss. Nej, jag ska se på Formel 1. Formel 1. Nej, sista varvet säger vi. Sista varvet. Nej, ha det så bra nu. Hej, hej. Hej! Och herregud vad vi har pratat. Ja, Hur länge pratade vi? 3 timmar och 15 minuter. Och fy fan, vi gick Det kändes ju inte som det riktigt. Nej. Men det vart lite Nej. stickspår idag. Nej, 3 timmar och 8 Ja, men det gör minuter. ingenting om det är till stickspår. Jag tycker det Nej, är du okej. gillar ju stickspår, så då kör vi stickspår. Ja, Fast nej, här men det är klipper det man- som gör det samtalet intressant tycker jag också. Ibland kan det vara det. Ja. Fast Men där kan klipper det du ner, Marco. Det blir 2 timmar. Nej, jag kommer inte klippa ner någonting. Det är ju på det här. live. Det Liven ligger är ute. som den är. Och det enda jag ligger- kommer göra med filen som blir utav Riverside är att jag kommer lägga till den här live som ser ut att det är en person som pratar. Mm. Ja, men det är bra. Ja, just det. Alltså vi pratade väldigt mycket i mun på varandra så den kommer vi klippa så här hela tiden. Och om, det Ja, den inte brukar händer, lösa det där. om det inte händer som en av de tidigare poddarna, då du vart trött. Varför har du helt plötsligt nu så jävla bra Men, nu bildkvalitet? har jag perfekt Ja. bild. Då är vi pixlig hela dagen. Jag vet väl inte Är det det. för att den skickar... Du har dålig uppladdning, Bernt, på ditt nät då? Men vad fan, alltså jag Ja, kör... helt jag- perfekt. Ja, det där får nu får IT-experten kolla upp det där. Alltså nu får du höja bredbandet till 1000 här. Alltså. Jag har alltså... Titta, jag har Daniel slår dig. Han Ja, bor på ja. landet, det är skog och elände. Ja. Jag har en ny... Men jag har det dyraste som finns, så det är lugnt. Jag har en ny G4-router från Tele2. Jag har 100... Men har du inte kabel i väggen? Men vad fan, det här är... Vad har du för... Du bor ju i Stockholm. Då har Men man... dra en kabel från routern till datorn. Ja, du måste göra någonting för det där är jättedåligt, Bernt. Men vad tror ni det här är? Det här är... Ja, där har du ju kabeln. Ja, den ska du inte sitta Du på. ska stoppa in den i datorn. Du ska stoppa. Du ska inte sätta det på den. Nej. Och sen och så all the way. Men, Mainline all the way. Ja, all the way. Nu fick nog Bernt oss att tänka på här. Ja. alltså, liven är inte slut än. Jaha! Jag har inte stängt av. Jag har inte stängt av den. Nu stänger vi av. Hej då! Åh. Den var rolig. Den var